Oh, varför ändra varför ett vinnande koncept liksom? Ja, nu ser vi vad som händer. jag tror det är vi igång. Okej. Okay. Ja, ja. Då får man harkla upp sig lite här då. Mm. Ja, det är fredag. Ja, nu är det fredag igen. Nu. Mm. Och nu är det nästan slut på det demokratiska konventet här. Ja, nu är det nästan slut på det demokratiska partiet också. Ja, ja det är en ja. ja, jag undrar jag. Kamali som, ja. Hon blir nog president bara, tror jag. Under en kortare ja. period. Mm. Det kan man typ, tänka sig. Typ fram till ungefär jag skulle gissa den sex, mellan den 16 och 18 september ungefär tror jag är ganska precis. Okej. Okay. Mm. Ja det kanske till och med dragit till och med första halvan av september men visst. Ja jag tror. Ja, det men, kan nej, det. men jag är också inne på att hon blir nog fan president tror jag. Samtidigt som hon är det och står där och kacklar så blir det värre och värre i omvärlden. Ja, det, det känns lite så. Va? Ja, Det känns en hel del så. Mm, det där kan aldrig sluta väl för det demokratiska partiet. Nej... Det är svårt att se. Ja. Och det verkar ju ha ruskigt planerat sen lång tid tillbaka. det här då. Ja, eller så är det någon hel makalös slumpkedja. Alltså, som ja, det, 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 ju det, det, det är ju det, eller så är det Aha, inte ja. det. Alltså. Ja. Ja, man skulle nästan kunna säga en förutsättning för att det ska kunna bli så här är att det, ja, det är väl förberett annars går det inte. <laughs> så skulle man faktiskt kunna här. Ja. Mm. Ja. ja, en del med tur att göra och eh, kanske inte fullt så mycket i annat kanske. Jag vet inte. Eh, tur är det ju när omständigheter kommer till förberedelse. Jag vet inte. Det. Ja. Men, men det blir ju tydligt också runt om hela planeten. Jag vet inte när EU-Åsa kommer in och, och, och ska snäsa av alltså Då är det fan, alltså. Hon har ändå suttit på plats som eh, koldioxidminister i EU då mer eller mindre. Mm. In i halv jävla evighet, liksom. Och har, okay. inte tjänat, har inte tjänat en spänn på det. Äh, gift med Anders Lindberg, alltså. Mm. Eller de kanske lever i otukt. Jag vet inte. <laughs> så kan ju <laughs> också vara. Det skulle inte få Nej. jävlar. Nej, men så kan man ju säga. Så kan man säga. Mm. Ja, det är den 23 augusti 2024. kära vän, det är fredag. Det är dags för ett med fjäderlätta steg. Ja... Mm. Minsann, minsann. Ja, det... Jag vet inte. Är det någonstans, är det, det, det verkar ju stegra sig lite i Taiwan. I, I Ukraina verkar det ju något alldeles hysteriskt konstigt. Det verkar inte vara någonting som stämmer någonstans. Alltså. Nej, in, inte, in, inte det är in, det som in, vi påstår. Nej, inte ens... DN har ju en väldigt mm. konstig artikel idag med, med han före detta överstelöjtnanten skriver om allt I honom. Och, och han får väl säga liksom att det här går väl inte så bra, helt enkelt. Det här kan aldrig bli något. Och kanske han... Ja, jag vet inte. Ja, han säger att uh, Rysslands ekonomi håller på att ja. göra att de förlorar kriget. för Det är ja. för dyrt. Ja. Alltså, det är så satans jävla hjärndött nu, så det liknar ingenting. Det jag sagt för så här igen det är till för de som inte begriper så jävla mycket. Det är det. Ja men det det är väl det, va En annan blir mest irriterad, och... Ja. Och inte minst över folks tröghet. Ja, och... Men med det sagt så har jag fått ansvar för min egen frustration. Så ja, jag ska säga det först, och sist också, att i, i, under helgen kommer den föreläsning jag höll i Ja, utanför Körn där. På västkusten i förra lördagen. Den kommer att komma upp då. Och ja, på vanliga sidan då. Och den kan nog vara bra att titta på faktiskt. Skulle jag säga. I dagens läge. Det är mycket i det här som handlar om oss själva. Hur vi ser på oss själva. Ljuger vi för oss själva? Eller kanske mörkar vi att vi ljuger för oss själva kanske? Till och med. Vi vill inte ta tag i oss själva riktigt. Vi vill nog ha det lite som vi har haft det kanske. Uh. Det är en ganska vanlig mänsklig mm. Mm, mm. Och Det är ju oftast väldigt obehagligt att upptäcka att man fan har ljugit för så här. Ja. Det, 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 är, det är man människor som och men, det. Men problemet. är har ingen att skylla på här. Nej, och problemet är när man gör det. Alltså till slut blir den här håligheten i sig själv. Då är det sitt själv blir för stor, och då korrelerar det inte alls med verkligheten. Det går liksom inte att fästa det i verkligheten. Man är helt ute och svävar i det blå helt enkelt. Då blir allt svart. Och Då kommer man att depressera. alltså minska trycket. Då ger man liksom upp och då blir man en blöt på golvet. Allting blir meningslöst, och tungt och tråkigt. helt enkelt. Och Det är ganska bra om man förstår att det är så det går till i kroppen. Eller det, det, ja i mänskliga psyket helt enkelt. Det går inte med hur alltså, mycket press det... som helst. Nej det är ju jävligt bra om folk kan få klart för ordningen i skapelseprocessen, hur vi skapar våra egna liv. Det börjar mm. med en känsla, mm. sen är det tanken, sen är det handling. Mm. Det är de tre alltså, det är den ordningen det är. Mm. Faktiskt. Och du ja. har tanken att reglera dina känslor med. Mm. Eller hur man uttrycker uttrycka det. Ja. Inte man de reglerar upp, man styrar. Styra dem de alltså? Ja, ah, behärska dem och inte låta dem behärska dig. Mm. Precis. Men sen är ju också frågan vilken känsla Det är klart att är väldigt arg och sådär, den behöver man ju verkligen behärska annars blir det jävla ståhej. Men är väldigt kärleksfull, hur mycket ska du behöva behärska Jo, men det här med... Folk i allmänhet gillar ju inte att vara ute och gå på gatan. Jag kommer med människor och börjar krama dem bara säger skrika att jag älskar dig, kärlek, Nej, Man måste ha balans på grejerna. Ja. På dig själv helt enkelt. i sig själv, jättebra. Och vi ska väl börja som vanligt innan vi fördjupar oss. Vi har en del att snacka om idag skulle man väl kunna säga ovanligt nog alltså. Och... Det och... är ändå fredag hela veckan. Har gått. Ja, ja, precis. Och eh, vi ska börja med att säga tack för att ni utgör mm. den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är storartat nu verkligen alltså. Och många saker dras till sin spets också bland många människor. Och det är viktigt att vara uppmärksam att reflektera, tänka på sin egen roll och situation i tillvaron. Vad vill jag egentligen med tillvaron och varför? Och hur har jag tänkt att ge uttryck för det? Förverkliga mina tankar, drömmar... Och ja, förväntade känslor, ska man väl inte säga. För De upplever man ju bara nu, så det blir ganska meningslöst att förvänta sig på det viset. Ja, då. mus de så Ja, det var det som. Jaha, ja. Och som sagt det största av tack för gårdagen på Swish och Patreon för att ni fördjupade er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ni märker själva. Det rullar lite ut där Så är det. Och inte minst när det handlar om självbetraktelseperspektivet, självbetrakt självbildsrevisionen. Det här är den tunga delen och eh, där har inte den svenska befolkningen den allra minsta uppgiften om man säger så. Och, och det kan man ju säga med, ja, det har sina ut ut helt enkelt. Vi har den falska solidaritetens altare stående, ja, i var mans hem är ja, en sak när man liksom funderar på allt det här och tittar över det här, så en sak ska man ju liksom förstå, så här, det kunde inte ens ha blivit på ett annat sätt. Vi föddes inte i det här. Liksom, och, ja, så kan man. Ja. Ja. och jag tycker, har man kommit så långt att man har genomskådat mycket av det, då ska man fan känna sig lite nöjd. Alltså. Ja, det är inte så ja. nöjd som att man ställer sig still och bara står där. Det, nej, jag, nej, nej, nej. det är fan bra gjort med tanke på förutsättningarna. Ja absolut alltså. Vi har som jag sagt från början har haft de allra bästa förutsättningarna för att nå en enorm utveckling. Utveckling ja. Mm. Det är inte det svåraste landet att utvecklas i. Nej. Samtidigt som det paradoxalt nog är som eftersom jämfört med är hårda. Alltså. Ja precis. Och vi har Dimitri Medvedev i fullt svang nu alltså. Och, och det är väl bara att ta Ta tag i den här mustiga... Ja. Lingvist ja det det nej, det nej, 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 nej. nej, nej, nej. Ja. Den illaluktande ruttna ukrainska regimen har beslutat att överträffa Sovjettidens ateism. Sovjetunionen, även om det var ett ateistiskt land förbjöd inte religioner och vissa samfund. De nynazistiska hundarna bestämde sig för att helt förbjuda den ukrainska ortodoxa kyrkan i Moskva patriarkatet. Denna vidra historia startas som ni vet, av Poroshenko. För att tillfredsställa sina egna ambitioner och bli vald till Ukrainas president kom man överens med västvärlden om splittringen av ortodoxin och skapandet av den kätterska PCU. Vissa hierarkier av denna, så att säga, kyrka är välkända. Deras plats är Ingelunda i predikstolen. Det var ganska framgångsrika halligar som tog hand om Kievs prostituerade. Det är tydligt att det inte blev något av idén. Krutet misslyckades kapitalt och projektet avstannade. ukrainerna lämnade inte UPC-parlamentarikern. Vidare, mer, landet drevs av en drogberoende varelse utan religiös identifiering. Känd för att spela sin skamliga od på piano. Ja, och, och, och där började nederlaget för den ukrainska ortodoxin och förföljelsen av kristna på grund av deras tro. Vars logiska resultat var beslutet från Rada, församlingen, alltså, daterat den 20 :e i 1824 :e Dessutom är det inte längre aktiviteten hos enskilda kättare och deras anhängare som på Arius tid. Kan du se det här? Ja, Apollinarius av Laoditia eller Konstantinopels biskop Makedonien. Detta är fullständig satanism, bekänd av kocksvarelsen och hans zombies som aktivt stöds av det civiliserade västerlandet för att tillfoga Ryssland och dess medborgare maximal skada. Den här historien kommer inte att passera förgäves. Ukraina, jorden kommer att förstöras som Sodom och Gomorra och demonerna kommer oundvikligen att falla. Dessutom kommer straff att komma till dem som inte inom en avlägsen framtid efter att ha flyttat till en annan värld. Tvärtom. Straffet kommer att vara jordiskt, grymt, smärtsamt och kommer att ske. Snart. Det sägs nämligen. Då slog Jesus dem och dödade dem och hängde dem i fem träd. på fem träd. De hängde på träden till kvällen, Joshua 10.26. Och, ja, och den sanna ortodoxa kyrkan i de tidigare ukrainska länderna kommer att lysa i sin forna storhet. Ja, men Det var ju väldigt sakralt, eller så. Svaveldoftande. Ja, det var väldigt högkyrkligt. Nästan, alltså. mm. Vadå, kan... det? Vad, vad fan är det för något? Då slog Jesus dem och dödade dem och hängde dem på fem träd. Ja, det vet De... inte jag Harry, tre, faktiskt. Fem, jag är ja. bättre på Johannes. Ja. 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 <laughs> <laughs> ja, jag är inte bättre på Johannes heller. Nej, ja, men det där vet jag inte. Men det stämmer säkert sådär. Det... Ja, jo, ja. Att... Och, och jag antar att det finns olika versioner på den gudsboken också faktiskt. Jag kan också. Ja, jag tror att det är olika. Jag tror att det finns en viss regional socialpsykologisk anpassning i den skriften. Mycket, mycket möjligt faktiskt. <laughs> ja, nästan. Det är omöjligt att det inte är så. Jaha, och... Nej, men du, det är nog det inte Jesus, det är Joshua. Det är kanske... Ja, det är det kanske va? Ja, skitsamma. Jag får kolla. ja ja, ja. Så är, så är det. Men jag vet inte liksom. Nej. Maskinproducenten också. Ja, det är det. Faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? En hederskonsul en rysk hederskonsul ska göra en resa. Och jättekonstigt alltså. Det är också såna här gamla grejer. och Det verkar som man är en pigg på att väcka upp gammal historia. Mm. Om inte jag, jag är helt ute och så har vi påpekat några gånger att det behövs. Ja. De verkar ju ha lyssnat på oss. Ja, till och med det, kanske. Ja, just det. ja och det här kommer, Den här resan kommer sträcka sig över Ryssland, Azerbajdzjan, Iran Oman och Indien. Och Man knyter kontakter och man skapar grund för vidare internationella samarbeten. Mm. Har Sverige några nya samarbeten på senare tid eller har vi bara minskat överallt nu? Ja, det senaste var väl det här med USA men sen verkade det ta stopp. Ja. Vilket var det? det var DCA-avtalet menar du? Ja, det också men det senaste var det här med New York va? National ja just det, de, just där. Ja, Det kom ju mm. efter DCA så. Men det gillar de, det är Nato och DCA och sen det här och sen har det inte varit så mycket eller? Nej, mm. jag vet inte, det går inte så bra i alla fall tror jag. Nej, det verkar ju så det är. Och det är inget Maria... att prata om, så om nej, nej, Maria Sakarova svarar på frågor i alla fall från Rossia Segodnia Om eh, lettiska myndigheters ansträngningar att skapa hinder för eh, ryska medborgare att söka förnyat Uppehållstillstånd. Ja. Det verkar ju vara liksom på något vis en viss animositet i det här alltså. Ja. Ja. Det får man ju då så. Och jag ja. vet inte vem det var då, men det var någon av de stora ryssarna också. och så var det det är ju fram på genetisk nivå. Borta i baltländerna. Ja lite grann va. Det känns ja, lite så. Som. Ja. Det kanske var Sakka då var det också. Nej ja, jag vet det. inte. Det var häromdagen i alla fall. Ja men lite precis. Det, det skulle kunna vara med väder. Men... Ja, ja visst. Ja. Nej men det är ju någonting med är helt klart och det är ju gammal klassisk svensk mark, du. Ja. Inget nytt under solen liksom. Nej det är det inte. Och det är ju mycket gammal historia, inte minst från andra världskriget. Också. Jag, jag tror att Gregory kanske inbegrep eh, Balt-området <går> Balt när han sa att historien där uppe i Skandinavien, mm. inte minst angående andra världskriget, den behöver skrivas om. Ja. Och han hade ju, när vi ändå inne på honom kan vi säga att han, det här, senaste han hade med napoletaner där, mm. den får man ju ändå tillstå alltså i, i, i särklass hittills. Det är väl inget att undra på. Så, och det fortsätta komma fler såna fler grejer. Nej, du skärper till så... mm. Ja. Och, och jag vet inte, de låter ju nästan som om de kollar på mys allihopa. Alltså. Ja, eller om det är vi som kollar på dem. Ja, det vet jag inte. Men är, de säger ju ingenting som inte vi redan har sagt. Så det... Nej, fan, fan, fan. Ja. Och, och, och framförallt så kanske de inte säger allting om... Nej nej, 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 nej. Äh, mm. Jag menar att Magrigo känner till Waldenbergs namn. Att han... Inte ja. Det är mm. nog bara på vad han vet vilken ordning det ska spira. Ja, det är väl lite så. Va? Ja, jag tror det kan jag. vi nog säga. Och ja. Nationella säkerhetsrådets representant, eller Rysslands representant Dimitri Poljanski, eh, han... Eh, det här med konflikthantering, då, eller förhindra konflikter och att FNs roll och eh, de här delarna. Vi har sagt någonting om att i nuvarande form och tappning så finns ett antal entiteter som kanske inte möjligen, eller inte möjligtvis, kan tänkas överleva. Alltså, det måste till någonting. och där får man nog säga att det, hela FN är en sån struktur. Det var ju liksom en skapelse från början för att vidmakthålla kolonialismen i, i någon form av modern trappning då. Närmare. Ja fast det nej de inte. Nej. De helt... <laughs> de gjorde ju inte Jävla oschyst. Märk, märkligt nog, ja precis. Ja, de sa att det var för allas bästa. Nej? Ja precis och sen blev det inget ja, allas för värld, bästa. Och, så. Ja, nej. Ja, nej. och sen var det krig på krig och folk ja. mm, ja. mm. Oh, jag tänker neråt. Alltså. Ja. Och, och man kan ju faktiskt tycka att det här är ju lite märkligt nästan med Afrikanska stater och så vidare att det har kunnat fortgå så här lång tid. Ja, absolut. Det är Faktiskt. Det väldigt... mm. mm. inte bara Afrika, Sydamerika, alltså, alltså hela, hela världen också. Mm. Det är fan, det är ja, inte märkligt. i Skandinavien. Mm. Nej, nej, fan, det är... mm. men det är lite märkligt att det har kunnat mm. spida, alltså, så tårt, så fast. Ja. Men det är klart mänsklig egennytta är mänsklig egennytta. Ja, Ja, och, och det här med kolonialismen ja. är ju ett stort ja. problem alltså. Och, och nu när inte det här kan upprätthållas med någon nämnvärd trovärdighet ens, ja då blir det ju väldigt stort hålrum helt enkelt. Så är det. Ja. Så och säljer inte vi vapen så gör någon annan det. Det duger ju inte liksom att säga så. Nej det är ju så. Nej det gör det Det är ju som att säga man inte jag slår någon så gör andra det. Så jag kan lika, mm. väl, gå ut och slå folk också. Vad är det för jävlar? Eller som kineserna säger i kortet och att inte lägga sig i andra länders inre angelägenheter. Men då är det ju märkligt då att man har tagit hand om telefonerna. Det är ju som sagt det är väl det första man ska ha hand om man ska göra det. De ingår trots allt i ett, ett lands inre angelägenheter. Det ja så jag. kan man säga. Så kan man säga. Ja har slaget vid Kursk den 23 augusti 43, 81 år sedan, idag alltså involverade då 4 miljoner människor och över 69 000 kanoner och granatkastare, mer än 13 000 stridsvagnar och självgående vapen nästan 12 000 flygplan och var 50 dagar långt slaget vid Kursk. Och, och det kan man väl säga verkar vara en rejäl tillställning, eller har varit en rejäl tillställning i alla fall. Det måste man fan tillstå så alltså. Jag tänkte just det innan jag läste. Så tycker som tycker att det är stort otäckt nu det var, det var inte mindre Nej, det var ju inte det. Faktiskt. Men informationsrörligheten var lite annorlunda. Den var mindre. Men mm. <laughs> med, med det är fanns så bildmaterialet därifrån eh, eh, är snudd på lika som idag. För det är inte mycket till bilder, här, inte från båda sidor i alla fall. Nej, just det. Ja. Inte man båda sidor i alla fall. Nej, det är ju det. Mm. Vad kan det bero på, tror du? Jag tror det beror på att den ena och sidan har brist på filmutrustning. Det så tror jag, jag också. Tror jag. Mm. Det tror jag de, har... de har nämligen tagit därifrån och byggt raketer Jaha. ja. Ja. Ja, ja. ja. ja det <här> kanske är så. Jag vet inte. Oh, nej, och, idag förstörs västerländsk militär utrustning återigen på kursk mark medan invånare visar orubblig beslutsamhet inför nazisternas aggression. Denna gång från Ukrainas, ukrainska militanter med stöd av NATO-länder. Ja, fast det där, så stod det inte SVT. Där stod det att kurskregionens invånare tyckte att de sket i dem. De brydde sig inte om dem när ukrainarna fick komma in och härja hur de ville. Ja, ja, det var så det var alltså. Ja. Och man tror fan inte sina ögon när man läser. Nej, nej, ja, det är ju lite sådär. Ja. Faktiskt. Och för 85 år sedan då den 23 augusti 39 undertecknade Sovjetunionen och Tyskland icke-angreppspakten i Moskva. Alltså. Och... Ytterligare en gång som Ryssland har blåst i historien. Mm. Mm. Ja, jag vet inte egentligen. Men, men, men eh, jag tror inte de var så dumma. jag tror ju framförallt inte att det här smärs, alltså kontraspionaget som höll reda på vad Helmut Ternberg och svenskarna höll på med. Eh, jag tror att man får nog tillskriva dem en viss betydelse. Vladimir Putin gjorde ju det i alla fall. Han sa att utan den där organisationen så hade det inte blivit så där jättebra. Nej. Äh, givetvis blev ju det en skurkorganisation James Bond också. Ja, ja. ja. Och sen det vi glömma att Stalin visste mycket väl den här tiden vilka han hade emot sig. Ja, och vilka som hade samarbetat med nazisterna mm. kanske framför allt sen långt före 1938 som han själv uttryckte saken. Jaha, det var ett hårt och påtvingat beslut för den sovjetiska ledningen dikterat av överväganden om vårt lands säkerhet mot bakgrund av ett hotande krig i Europa. Och, och Det är klart att om man kände till att de samarbetade med nazisterna så långt före 1938 och då kan man väl säga så här också, vi har skrivit om det lite grann, med handelsavtalen och det handlar ju om de här kvoterna av saker man sålde till Tyskland och då var man tvungen att sälja något till Ryssland men det blev ingenting av det där i alla fall då. För det skulle vara att se lite lika ut, men det där mm. blev ju kalanka och, och sen har vi ju det där eviga liksom det här med förtjänsterna va. Ja, uh, men det, det gick ju med förtjänst alltså. förstår man inte det så har man kapitalt uh, missuppfattat vår guldgrävarspänst. Va? Mm. Det var väl här, Per Albin Hansson. Redan då. Alltså, ja, Per Albin i Hansson vals va. Tror jag. Ja, mm. Ja, och det här är ju då en speciell tid, alltså när nazisternas ledning under Adolf Hitler och han kom till makten i Tyskland 33, fast det egentligen var det då 32 och ännu tydligare var det väl den här Felix Sommer i det där som visste att redan 31 att det var det tre saker som skulle rätta till världsekonomin och den här tillräckligen som han beskrev då det är ju exakt samma sak som är lösningen på att ta oss ur den här situationen. Så det, ju. Alltså, det måste det måste, fin ja, ja, det måste finnas en, någon form av myntfot i, i valutasystemet, valutafinansiella systemet som hindrar de här olika i, ja, finansiella ingenjörskonsterna för att expandera valutavolymerna och så vidare. Mm. Det är det ena. Sen är det ju det här med betalningssystemen, centralbankernas roll som förtroendeskapare för det här systemet. Det går inte att ha det heller, det är, för det är bluff alltså. Rakt, rakt av alltså. Ja. Och, och sen är det ju det att Investorimperiet måste havereras. Inte. Nej, det kan inte se ut som det gör. Det, nej, nej. det, är, det, det, det är precis samma sak. Som man sa 31 fast baklänges eller omvänt då. Märkligt nog samma parter inblandade. Oerhört märkligt. Mm. Reformation, märkligt. Reformationen av det tyska banksystemet gjordes ju praktiskt nog rakt av av någon som heter Marcus Laurentius Wallenberg. Ja han var i alla fall ordförande i kommittén som reformerade det. Ja. det gjorde det alltså, och, och, för Han, sina han, han, hade, hade, han hade, det. hade ju lite att göra med skapandet av bis, skulle man kunna säga om man vill va. Något lite det med ja. Han ja. kände ju annan som hamnade det. Ja han gjorde det. Han. Ja. Faktiskt. Ja, det där var ju speciellt alltså. Och Berlin tog, antog kursen om militarisering, det fick man ju inte men där var ju Sverige tidigare på den redan 19 och tysk, eller tillverkade då, licenstillverkade tyskt fältartilleri och sen på, blev det ju inte just så mycket bättre med tiden heller. Och Som svar på det framväxande hotet från tysk revanschism ledde Sovjetunionen skapandet av ett kollektivt säkerhetssystem i Europa. Men drivna av den antisovjetiska känslan föredrog Frankrike och Storbritannien en eftergiftspolitik. Eller kanske hade de kännedom om att den djupa staten bestod av två förlanger. av ena hade förlorat första världskriget och så att säga definitivt skulle falla ur nu och när brittiska pundet släppte från guldet, till exempel. Och Bank of England-chefen chef, som var med, Monte när han det gick inte så bra. Och han och Hjalmar Schacht och deras förehavanden... I tiderna kring det här. Det finns inte så mycket att diskutera om. helt enkelt. Mm. Och Frankrike och Storbritannien... ja. En eftergiftspolitik, ensidig eftergift till Hitler framför samarbete med Moskva i hopp om att avvärja krigshoten. Ja, meningen var ju trots allt att kapa åt sig strategiska ryska naturresurser och stycka upp de ryska eller den ryska tillgångsmassan mellan olika internationella företagskonglomerat mm. Så kan man säga. Det kan man absolut säga. Ja. Takti och en annan sak, vet du vad? Nej. Det är faktiskt exakt likadant idag. Ja, tänka sig! Det är exakt samma sak. Ja, det, mm, det är konstigt, skumt liksom. Mm. Taktiken för eftergifterna då väckte angriparens aptit. I mars 1938, med Paris och London samförstånd, genomförde Hitler en Anschluss av Österrike. I september, efter den kriminella Münchenkonspirationen och med godkännande av Storbritannien och Frankrike, styckade han cyniskt den suveräna staten Tjeckoslovakien. Ett nytt krig i Europa blev oundvikligt. Under våren 1939 inledde sovjetisk diplomati samtal med Frankrike och Storbritannien som inte alls drömde om att kolonialisera eh, Ryssland alls. Nej, nej. Det verkar som att han, Stalin gick överstyr helt enkelt för västvärlden. Mm. Ja, och det här inleddes i Moskva. Förhandlingarna gav inte några meningsfulla resultat. Västländerna som hade hoppats på en avvägning med Tyskland till sista stund hade ingen brådska att göra ett åtagande gentemot Sovjetunionen alltså. Nej, konstigt. Mm. Den sovjetiska diplomatin tog slut på chanser att bygga ett kollektivt säkerhetssystem i Europa. Moskva var också tvungna att ta hänsyn till japanska faktorn. Ja, tungvattenförsäljningen dit kanske, jag vet inte, eller rysk-japanska kriget kanske. Och... Ja, det var... Hade inte vi någon... Ja, någon, någon, ja inte vet jag. Någon Gustav Oskar i Faggorna, liksom. Så var det. Så var det, va? Mm. Ja. Så. ja. Och jag tror, så det var alla på förra myset jag ja. tänkte, så, att de fick artilleri i Japan och sen var det slut med samurajerna. ja det borde ringer alltså ungefär samtidigt som drottning Victoria Victoria Ja, Ja. Victoria. Där, ja. Ja, det, här, nu är det, det här är början på 1900-talet. Nu, nu är vi vid 39, alltså. Utbrottet där. Fientligheterna på Kalkinggol som började i maj, maj 39... Och när man ska säga Japan ska man väl säga att de har ju levt djävulen under hela 30-talet. och Inte minst i Manchuriet i början på 30-talet där man högtidigt lovade i Nationernas förbund varenda jävla möte att det här gick så bra och rätt till. och så vidare. Det själva verkar vara sin Sabes farsa som satte flera huvuden på människokroppar på stackars kineser och så vidare. Det var rena jävla katastrofen ja. ur ett humanitärt perspektiv alltså. Det var värre än Mengel. Var ja, den sovjetiska ledningen hade inte råd med ett krig på två fronter. I augusti 39 hade åtta europeiska nationer slutit icke-angreppspakt icke med Hitler. Sovjetunionen var den sista stormakten som följde efter. Tack vare detta fick vårt land möjlighet att vinna den tid som krävs för att göra sig redo för en sammandrabbning med världens då mäktigaste armé. Och det, de övervägandena får man ju faktiskt ta hänsyn till. Att det, han var nog inte dummare än att han fattade liksom vad det här skulle landa i för någonting. Han visste ju vilka som hade samarbetat med nazisterna så långt före 1938. Det var ju samma han var ju då tämligen kallsinnig. Det finns beskrivet i... Eh, jag vet inte, men det är Statsoffentliga utredningen, 9 20 där. Och, och, och hur man då från eh, sovjetisk sida har behandlat eh, ja, den svenska ministerrepresentationen rent eh, ja, så, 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 så här, artighetsmässigt. Och det finns väl inga tecken som tyder på att det eh, inte föreligger animositet just då också. Det kan man ju säga lite försiktigt. Det kan man säga. Lite småsutvård vård. Ja. Ja, Jag vet inte. Ian kommer alltid att tänka på såna här konstnärliga saker. också. Och Nu tänker han på Minsk 1 och Minsk 2-avtalen. Och, och ja, Kan det vara så att man har köpt sig tid också för att göra saker? För Det här måste så att säga, det behöver inte vara nödvändigtvis vara, vara den direkt ryska situationen som eh, avses. Utan det kan ju faktiskt vara andra saker, som ett amerikanskt presidentval som måste ställas, stöpas och formas på ett visst sätt avsedda opinionsbildningseffekter på sikt. Alltså. Och, och ja, Jag tror att han åker i fängelse, Donald Trump, förresten samtidigt som Kamala Harris. Det, är åker, det. det tror jag också. Ja. Mm. Det tror jag, det känns som att det är riggat så faktiskt. Uh -huh. Uh -huh. Ja. Det är helt... Han sitter i finkan och Kamel är president och kriget står för dörren. Ja, men, Åh, vi, vi, kan inte begära, vi kan inte begära så mycket till. Alltså. Och, och, och då hoppar hon av så småningom och så lyfter man in, jag vill inte säga så, men alltså Michelle och, och, och mm. det. Då, då har vi väl för fan fått full pott. Ja. Bättre än så kan vi inte önska oss. Eller? Ja. Nej, inte, inte som det är nu. Nej men jag menar då, då är det väl optik så det räcker. Då, ja. Jag tycker redan det. är optik, så Det, det tycker jag också, men nu ska vi ja, vet, nu får vi se jag. det så. liksom att, jo, och, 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 För det är klart att de här Seth Richard, de här grejerna kommer upp då också. Och Då måste man förklara vad det här är. för någonting. Och någonting. Då kanske det inte är riktigt aktuellt att bli vald till president och vicepresident. Det mm. är En sak också som kommer hända under den här naturligtvis händer på slutet Det är att ekonomin havererar. Ja, det är ju hända så, ja. Mm. Så det är spännande två veckor nu alltså? Kanske. Ja, ja, ja. ja. Och, och det blir inte, sen blir det inte mindre ja, spännande, det är och... bara annorlunda spännande. <laughs> ja, så skulle man kunna <här> säga, visst. Mm. Ja. Ja, spännande. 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 Det blir, ja, spännings... Nej, jag alltså. tycker det inte det är så spännande på det sättet. Det är inte det ordet, men fine, jag säger inte emot det så. Liksom. Och det, är, det är actionfyllt i alla fall. Ja, det är det. Men det är så, okay. Om man tidigt förstod vad internet skulle komma att innebära, punkt, punkt, punkt. Alltså. Mm. Ja, det beror ju på vem man avser. Men man kan ju säga så här att senast 1931 eh, så måste ju, alltså, som jag sagt, jag vet inte, har jag sagt det en miljon gånger snart? Alltså så måste ju någon ha begripit att det här är ju är någon, någon har ju fattat vad, vad det här är för någonting. Och, eh, ja. Ja, men det är ju som när folk... Har lösningen. Man, kan, man kan ju sagt då från, ja sagt... Det sa ju han Felix Sommar eh, redan 31, och han höll fast vid det sen, då, 32 och, och, ja, några veckor innan Krieger imperiet rasade liksom, på grund av det där konstiga självmordet. Mm. Och, och då kan man väl säga så här. Ja, vad sägs som att göra det där baklänges då Som gjorde det hela möjligt Kan det vara något eller Det, det skulle ju kunna vara något Man, kan, man kan inte vilja säga Hur skulle det annars göra ja, Ska man ju mjuklanda det här så lär man ju få börja med det I alla fall det kan man ju säga mm. Och så när folk frågar då, Har du någon lösning på det här Jag vet inte hur länge jag skrivit det där Men det är bra länge men lika fullt är det som liksom så Att eh, Va, varför då? Du förstår ju inte problemet. Vad ska du med lösningen till? Ja, det är ju så det blir. Men hur kan du veta att du inte förstår problemet? Därför är det fråga om lösningen. Har du förstått problemet så ser du också lösningen. Den finns i problemformuleringen. Ja. Och det innebär ju någonstans också i det här när det gällde då de moderna krigsbeståndsdelarna och kommunikationsdelen då eller informationshanteringsdelen. Man måste ju ha planerat det här med internet och de som var med och motverkade den djupa staten och så vidare. De har ju planterats tidigt då kan man väl säga att det verkar vara som att några stycken är mer än andra va som Elon Musk eller Peter Thiel eller och så vidare. De verkar ju ha varit på båten rätt länge. Faktiskt. Ja, det gäller ju säga för också men på fel sida mm. av båten. Ja, om det är så. Det vet vi ju. Och familjen Wallberg måste ju varit omhändertagna under lång tid i det här. Det, kan inte fin det finns ingen rimlighet att tro att det är på något annat vis. Mm. De måste ju bli ett kuvade på 70-80-talet ja, ja Och den här kinesiska och så vidare och så vidare. Och, så vidare. Mm. och han som dessutom hölls som en protoche som heter Xi Jinping. Mm. Nej, ja. Men det är inte planerat alls alltså. Nej, det är slumpigt. som mm. har en ja. bläss för slumpen mm. när det gäller utveckling. har tycker det finns sånt som tyder på att man förstod. Ja, det kan man säga. Det kan man göra. Faktiskt. Faktiskt. Ja. Det tycker jag är... är, är det finns... Jag tror att bägge sidorna förstod. Det naturligtvis. Ja, men Andra så är det ju man... naturligtvis. Ja, också. Ja, och, och det finns ju inte så mycket de kan bara, göra av det liksom. Nej, ja. nej, de har ett alternativ. Jag menar, kan stoppa det måste de försöka kontrollera det. Oh. Ja. Och inget om det går. Ja. Det måste de ha förstått också. Mm. De kan stoppa det, de kan inte kontrollera det. det måste de ha förstått. Ja, faktiskt ja. alltså. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Det Då var är det nog bäst alltså. att spela boll helt enkelt. Ja, det var inte så mycket att välja på och... ja, jag vet inte. Det är i alla fall det var ju någon och pratade med mig där och så. Och, och så Och ville ha min syn på tillvaron i stort och smått. Så, där. så jag vet inte, faktiskt. Och, och jag vet inte riktigt... Man... Hur tidigt förstod jag det här? då? En nyfiken fråga. Ja, vad ska jag säga? Jag kände ju, eller känner folk som var med och, på 80-talet alltså. I den här svängen med marinens delenät och parallella system och såna här grejer. Och nätverket som aldrig sover. Du mm. har ganska bra, bra koll in i det ganska tidigt? Det kan man säga att jag hade, ja. Det hade ja. inte jag hade det var jag jävligt glad för. Det var en lyckliga barndom som försvann, eller ungdomen. Men... <laughs> ja, faktiskt. Alltså. Mm. Ja, jag är till och med gudfar till hans dotter, faktiskt. Så, där, så att vi sitter, som, sitter lite ihop, så där. Alltså. Mm. Jaha, och danska Vino lägger upp att eh, Donald Trump han tänker åka till södra gränsen, Arizona. då Ja, han är i Arizona nu och sen ska han vidare till, till gränsen. Mm. Och det är så, i går var det tror jag, eller om det var föriggår, så Högsta domstolen nu så beslutade alltså att i Arizona så måste de ha eh, ID när de röstar. Det verkar som man sätter... Det det verkar som att man sätter upp en massa nya eller nya, kanske återinför gamla regler och bestämmelser för det här med val och den processen. Mm. För att den ska bli lättkontrollerad och transparent alltså. Jag misstänker att det blir pappersmål till slut. Ja, det, det, det tror jag också i och för sig. Dan hissade flaggan och fick besök av Försvarsmakten. Jo. Jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Nej... Och Den börjar ju lite sådär halvtomt, eller man ska säga. Trelleborgaren Dan Drakenhof 65, har en ukrainsk flagga hängande i sin trädgård. Flaggan är rejält luggsliten. Det gula fältet finns inslag av rött. Syftet är att uttrycka sympati för Ukraina menar han. Jag tog flaggan och sprayade lite röda streck på den. Det ser ut lite som att den har varit ute i ett slagfält. Och... Jag är man... inte säker på att du får behandla flanker på det sättet. Nej, det nej. ja. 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 Mm. Man ser att det är ett land som blöder. Jag tycker det är en jättefin. Det är ett statement säger Drakenhoff då. Och, och I torsdags förra veckan fick han besöka av två män som var klädda i jeans och t-shirt presenterade sig med förnamn och sa att de kom från Försvarsmakten och legitimerade sig. Sen bad de att ställa några frågor. Samtalet fångades av Dan draken, Drakenholts övervakningskamera. Eh, vi, vi börjar med flaggan här. Den drar till så mycket uppmärksamhet hörs den ene mannen från Försvarsmakten säga i filmen. Drakenholt förklarar då historiken att den haft flaggan länge och att den blåser sönder och att den först tänkt slänga men så fick idén att hänga upp den trasig med rödfärg på. Det är för Ukraina, jag tror inte det går att missförstå, säger han. Eh, ja, vi, vi misstänkte att det skulle vara så, vi, vi blev bara lite fundersamma eftersom vi var lite rött på den, svarade andra mannen från Försvarsmakten. Längre fram i samtalet blir mer ifrågasättande gentemot besökarna. Han frågar vad som hänt om det hängt en rysk flagga där. Då hade det varit andra bullar om man säger som så. Eller säger så. Då hade det väckt ännu mer uppmärksamhet säger den ena mannen från Försvarsmakten. Man får inte väcka uppmärksamhet alltså? Jag, jag, jag förstår inte riktigt. Men jag, ja, jag, jag, jag läser intresserat. Alltså. Jag har visserligen ja, läst den förut. Ja. Mannen fortsätter. Det vi undrade var just det. Vi ville klargöra vad du menar med den här flaggan. Alltså, vi var osäkra på om du var pro pro Då, det var pro-Ukraina eller pro-Ryssland. Därvid skulle jag väl ha spelat någon roll? Eller? Mm. Är det inte åsiktsfrihet? Ja. Eller? Ja, ja, ja. Jag vet det inte. Att det. Man att ja, det. ja, Det är det som gör mig förvånad. Men hade det varit jag som stått där och någon hade frågat mig... Det ska ni skita i. Stick! Ja, lite kanske... det har inte med det att göra. Nej. Överhuvudtaget. Och har ni några problem med det så får ni... Ja. ja. Och det bästa sättet var ju att komma och fråga honom då. För jag delade meningar på... Delade meningar hos vem? undrar Drakenholt då. Hos våra höga chefer blir svaret som tydligen uppmärksammat den här flaggan. I, är det på hög nivå man håller på med politiska registreringar alltså? Det verkar så. Det är jag vi dra Ja, det. Ja, under besöket ställde vännen också frågor om varför Drakenholt har kameraövervakning och, och, och om vad båtmasten med tillhörande vajrar som ligger vid huset var för något. Jaha, ja, sedan Rysslands fullskaliga angreppskrig mot Ukraina inleddes har han återkommande postat ukraina välja budskap på sin öppna Facebook-sida. Hans profilbild är märkt med en ukrainsk flagga och nyligen postade han en manipulerad bild av Vladimir Putin sitter och tittar ut genom ett tågfönster och Adolf Hitlers ansikte syns i spegelbilden. Upp... Militären kollar aldrig upp det utan har de valde att gå och ringa på hans dörr istället. Ja, jag vet inte. Det känns ju som att den här är väldigt, eh, vad ska vi säga? Arrangerad. Arrangerad opinionsbildning skulle man kunna säga. Va? Mm. Det, det är väl en ja. bra. Han upplever att han utsatts för en typ av åsiktskontroll. Förstår du? Ja. Det var konstigt. Det var här för att... Skulle... Det tror jag Försvarsmakten kommer att förneka. Ja, ja, det gör de ju också. Det är så, va? Ja. Ja. <laughs> de var här för att jag skulle klargöra min åsikt. Vad, vad, vad måste jag klargöra min åsikt för? Det stör mig lite idag att, att jag inte reagerar genom att säga Hallå, grabbar. Får jag se era id-kort igen? Alltså? Han fortsätter... Jag blev så tilltvålad på något konstigt sätt. Jag är inte typen som blir det, men, men hela grejen var så konstig. Jag kände mig helt flat. Svensk ja. auktoritetstro, det sitter i generna. Ja. Therese så är presschef för Försvarsmakten, eller på Försvarsmakten. bekräftar att det var personal från myndigheten som hälsade på draken på torsdagen. Det är Försvarsmakten som har varit vid det där huset och knackat på sig. hon. Presschefen vill inte kommentera vilken enhet inom Försvarsmakten som männen kom ifrån. Nä. Hon uppger att Försvarsmakten genomförde en säkerhetsoperation i området. Hon går inte in på detaljer om vad den gick ut på. I samband med säkerhetsoperationen såg man flaggan och varpå det bedömdes att man ville ha mer information om den. När vi knackar på eller tar kontakt med privatpersoner det handlar det i 99 av, fa av fallen då, om att vi vill veta mer. Eh, det behöver inte vara någon stor sak eller att vi upplever att det finns ett hot. Nej. Ja, men man är skyldig att svara då, antar jag. Eller, eller blir det tortyr annars? <laughs> det är ju ingen åsiktskontroll ändå. Ja. ja, jag vet inte. Nej, men det är ju gott att veta att man lever i ett land där militären går och knackar på dörren om du ja, håller en flagga. Ja, ja. Jag vet, jag vet inte. Att... är det en politisk militär som håller på på det viset tror du? Nej, nej, nej. Ja, ja, ja. Det är så politiskt det någonsin kan bli något. Mm, ja, men Precis alltså. Ja. Och, och det är frivilligt att lämna information till Försvarsmakten om man blir uppsökt i hemmet. Det finns inget tvång att prata med oss. Det är inte så att det får konsekvenser om man säger nej tack eller inte öppnar dörren. Ja, eh, konstigt alltså. Mm, åsiktskontroll. Hur, hur, hur ser ni på att man reagerar så? Att, jag förstår det. Eh, så ska det inte vara, utan vi utbildar personal som ska lösa de här uppgifterna just för att det ska motverka att man upplever det som obehagligt och kontrollerande. Ja, kan man ju tänka sig. Fan, jag lite knackar på dörren då. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Eh, Svenska ja. betalkommissionen. Även om det inte är obligatoriskt att svara så gör man det med uppbackning av en hel myndighet. Alltså. Ja, det är absolut inte frågan om åsiktskontroll, svarar för Försvarsmakten. Det, arbe det arbetar vi inte alls med och i så fall skulle vi behöva arbeta sig genom hela svenska befolkningen. Om man så hör, vet. Det är alternativet. Alltså. Alltså, att ni ska ge fan i att åsiktsregistrera, det är inte ett alternativ alltså. Nej, nej, det är, nej, finns inte på kortan. Det ska alltid finnas på kortan. Punkt slut. Nej, mm. mm. ja, du vet det där är... Jag vet inte om det där var så bra för Försvarsmakten. Faktiskt. Nej. Nej, nej. Det är inte lätt att <laughs> nej, nej, precis alltså. Och, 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 och sen kommer ju då... Ja, den här Jörgen Elving då, kommer i Dagens Nyheter då. idag. Mm. Som jag skriver, inte ens de ens svenska versionerna håller längre streck. Alltså. Det, det, det håller på att gå åt helvete. Alltså. Ja, I i rent Men det här kommer ingen tro att, gå, att det kommer gå bättre för Ukraina. När man läser det här om alltså. Nyrekryterade soldater vid Ukrainas östra front är dåligt utbildade och vill inte strida, Det uppger flera befäl för AP. Då. Det, det kan vara en av orsakerna till de ryska framgångarna i området. Jag menar, om det är så att de inte vill strida och är dåligt är så är det en av orsakerna till framgångarna. Ja. Det, det. <laughs> ja Elving i alla fall, han, han tycker så här då... Att jag ser det som ett resultat av den mobilisering man inlett i Ukraina som sannolikt leder till att man skickar ut nyrekryterade när de inte är mogna att sätta in i strid, säger försvarsanalytiker Jörgen Ja. Samtidigt som Ukraina fortsätter att hävda kontroll över allt fler byar i ryska Kursk pågår strider vid den östra fronten i Donetskregionen Där gör ryssarna framsteg och de uppges man har siktet inställt på den strategiskt viktiga staden Pokrovsk. Nyhetsbyrån AP har pratat med flera högt uppsatta befäl i området som menar att en orsak till de ryska framgångarna är att de många Nyrekryterade ukrainska soldaterna eh, som inte vill strida och är dåligt utbildade. Alltså. Vissa vägrar att skjuta mot fienden. Har, har de inte grundläggande kunskaper som krävs? Och de vet inte hur man ska hantera vapen. Några har flyttfältet fältet också. Det kan man ju säga. Det kanske förmodligen har med ryssarnas framgångar att göra också. Ja, ja. Mm. det är helt övertygande. Det görs inte tillräckligt att träna nyrekryterade. Det är ju sant. Det, det får inte ens den lägsta nivån av den utbildning som krävs för vår verksamhet, säger bataljonschefen i den 40, 47 brigaden till eh, nyhetsbyrån. här. Alltså det där, nu, nu, nu drar man ju på lite här. Det är alltså en Bataljonschefen i den 47, det fanns ju flera bataljoner i den 47 brigaden. En brigad är någon, en, övergrip, en övergripande funktion till bataljoner då. Så, så det, det där är konstigt formulerat, men det kanske är gjort för att man ska förstå att det här är rena jävla kalankan och Rappakaljan. Försvarsanalytiker och tidigare överslöjtnant Elving ser det som ett troligt resultat av den mobiliseringslag som infördes i Ukraina i maj i ett försök att åtgärda den omfattande personalbristen i militären. Det finns uppgifter om att landet nu rekryterar 30 000 nya soldater i månaden. Inte i minuten i alla fall. Ja, men Elving tror att den siffran kan vara något i överkant faktiskt. Ja, det kanske den kan. Ja, lurar man sig inte så lätt. Nej, nej precis. Mm. I den ryska regionen Kursk har Ukraina rönt större framgångar. På bilden syns en bro i området som förstördes förra veckan. Den här bron som förstördes förra veckan, den, jag vet inte hur många gånger den har cirkulerat. Jag är, eh, så ja, finns, den har cirkulerat jag vet, så, så många ja, nej, men, Just den där bilden har jag sett så många gånger så jag är säker på att det är något annat faktiskt. Om <laughs> <Ja. laughs> möjligt. cirkulerar så flitigt. <laughs> ja då, då känns det som att det där är mm. nog sån. sånt. Alltså. Mm. Och, man vill ha förband och resurser för att kunna försvara sig mot ryska angrepp och även till motoffensiv. Det talas om planer att sätta upp 14 nya brigader. Eh, ja, storleken är alltså 14 gånger 5 000 man. vad alltså. ska ja, de hitta alla dem? Varför har de inte tagit fram några tidigare? Ja, Det har ju behövts tidigare, uppenbarligen. Ja, Tydligen. Ja, det Mm. Men möjligheten att lyckas beror eh, till stor del på vilken material tillförs man får från väst, säger Elming. Den låga motivationen som många nyrekryterade påstås uppvisa kan troligen delvis förklaras av de kallas in mot sin vilja. Va? Nej, <laughs> <laughs> jag vet inte, fan. Aj, aj, jag fan. Det, det är ganska populärt är ändå. Man behöver inte kommentera någonting direkt. Det är bara att läsa nej, så nej, nej, lite nej. och så nej. Ja. <laughs> det ja, det där var konstigt. En sån här mobiliseringslag är i princip en fråga om allmän värnplikt. Och Det måste vara förankrat hos befolkningen. I Sverige verkar det inte bli så bra när de väl kallas in. Då verkar ju folk bara skita i det där. Mm. Nu har den här lagen kommit till för sent. efter flera turer. Jag tror inte att den är helt accepterad bland folket, säger Men Han menar nog befolkningen. Mm. Han har nog bara brist. Jag tror inte silensk, är att man... Nej, Det tror inte jag heller. faktiskt. Samtidigt är han kritisk till de befäl som uttalar sig i APs artikel. Det är deras uppgift att utbilda soldaterna som de klagar på. De har inte tagit sitt ansvar. De måste ta hand om sina förband. Den senaste tiden har Ryssland hävdat framgångar i Donetskregionen samtidigt som Ukraina avancerar i ryska Kursk. Alltså, det där vet jag liksom inte vad jag ska säga om. De bara far fram där liksom och... Ja. Ja. Far fram där ja. och på lite. Ja. Ja, det kanske är som, som någon sa här om veckan att han måste ju vara agent åt Kreml. Han bara hystar in folk där alltså. Det är ju konstigt. Ja. ja, det är också orättvist var... att skylla helt på de nyrekryterade och deras eventuella brister. Troligen kan det ryska övertaget i området även tillskrivas att Moskva har större vapenlager och personalstyrka påpekar Elfving. Ja, det tror jag inte heller. Det konstiga med, med kraftsamling och ö, lokala överlägsenheter i rum och sådana grejer, det är också konstigt. Mm. Ja, det är för tidigt att säga om mobiliseringslagen varit effektiv om problemen med dåligt utbildade soldater förekommer i enstaka förband lär inte göra stor skillnad för de ukrainska framgångarna. Eh, då går det igen, eh, går det igen hos många, så är det en annan fråga enligt Elving. Han ser främst två faktorer som avgörande för att Ukraina ska lyckas vända utvecklingen vid den östra fronten. Det första är att man får tillförsla av materiel från väst utan fördröjningar. Ja, vi ska hysta dit allt vi har, alltså. Alla ska hysta dit allt vi har, nog räknat. Mm. Ja, det andra handlar om... Är inte mig skiten ska destruera? Ja, det andra handlar om att just, just om att kunna personalförsörja de ukrainska förbanden. Ja, jag vet inte. Ska vi skicka dit soldater också kanske? Så skulle man ju faktiskt kunna tolka det sista. Nej. Ja. Och det är ja. klart det finns ju inget alternativ om ukrainarna ta slut och vi måste försvara Europas demokrati och ekonomiutveckling. Ja. Vad är då alternativet? Då får vi ja. skicka dit våra egna barn. Ja. Mm. Det är väl det. Det är genialt. Ja. Bedra Bedragare lurade poliser låg i bakhåll hemma hos en äldre kvinna på 90 jag vet du vad jag är inne lite på? Det, det verkar som att den här, ja vad ska man säga, transparensen i alla fall finns i vissa sammanhang. Där, för det här var ju jättekonstigt liksom. Och hon ja, ringde och berättade om en situation, var någon som ville att hon skulle lämna kontonummer och sådana här grejer och byta ut hennes betalkort. Och, och blev hon stressad och så, så. så då kom polisen och stod där och när kom den här ja, och så eller bedragaren. Vadå ringde hon på polisen? Eller polisen ja, ja, nej, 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 de var lediga Jag hade ja. stod, eller var lite beredda nästan vad? det står så här på slutet tror jag. Det var väldigt skönt att det gick vägen och, och det var tack vare ett bra samarbete med kvinnan. En viktig faktor är att hon ringde två snarare än 114 14. Många äldre vill ju inte störa. Men det här gjorde att vi kunde agera snabbt eftersom vi råkade vara lediga. Den avslutningen var fin ja. ja. Vi råkade vara lediga. Ja och... Men då får väl också säga... Är det bra att ha en poliskår som... du får hoppas på att de råkar vara lediga när problem. Mm. Ja, då... jag tror att de är oftare är lediga än vad vi tror. Och jag tror att det här kan bli liksom ett växande fenomen. För... Nu visar det sig också att en amerikansk organisation har avslöjat pedofilnätverk och ingen mindre stans än i Umeå. Ja, det där är lite speciellt. Ja, och, och det verkar ju som att de här... Jag verkar ju kunna gå in och kolla hur som helst i alla datorer hit och dit. Och det verkar ju förnämligt. Ja, ja. ja, men å andra sidan i, här, det har i det. de här sammanhangen så är det ju det. Ja, absolut. I det här sammanhanget så är det en gör det. Absolut inte. Ja. Men det är klart att det, alla tycker inte det är lika roligt när, när man så att säga ska ja, sko Det är ju så. Nej, men det kan ju vara så i alla fall. Ja, det är inte bara kan vara det, det är ju så. Ja, faktiskt. Men, men man, man kan ju ta alltså, pedofilnätverken och frågan är om man inte riktigt har eh, faktiskt kartlagt det här jävligt länge och noga. Det hoppas jag innerligen att man mår. Ja. För det verkar ju tyvärr vara jävla utbrett det mm. och, ni... och dessutom så såg jag Donald, han äh, upp ju upp Han kräver ju dödsstraff nu för människor mm. ja. ja, men lite så va. Och Jag vet inte fan alltså, det här är ju mycket märkligt. Eller inte ett skit märkligt naturligtvis, men jag får sitta och eh, sarkasta mig lite. Eller sarkasta dig kanske jag gör. Jag vet inte. Ja. Och Kamelis i alla fall, hon har ju accepterat det där. Det tog nästan tre minuter innan Kamal Harris till slut, eller till sist tvingades eh, tysta jublet på Demokraternas konvent för att kunna göra sin stämma hörd minuter då den nuvarande vicepresidenten inte kunde sluta le. Och det här är lite speciellt. Där det till är som har skrivit det här. Ett nytt namn Men ja, ja, hon har varit med ett tag förmoda, och du jag. Ja, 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 jag känner ju ofta till de här som alltså, så. Mm. Mm. Hur de brukar, ja. Gunga. Digital, de brukar svänga åt. Ja, lite grann sådär va. Mm. Det som följde var till stora delar ett inspirationstal. En introduktion till vem Kamala Harris är. Vad som driver henne och ett konstaterande att hon bara för några veckor sen Aldrig kunnat tro att de skulle kunna hamna i en situation och ha scenen på demokraternas konvent och tackar jag till och med partiets presidentkamrat. Det är en väg som jag inte hade förväntat mig att befinna mig på men jag är van vid oväntade resor konstaterar Harris på den tidiga fredagsmorgonen svensk tid efter att hon kort tackat president Joe Biden för allt han har gjort. Harris tog upp sina föräldrar, mamman från Indien och pappan från Jamaica. Hur var det med hennes medborgarskap egentligen? Det vet vi inte riktigt. Nej, det är inte riktigt lovande. Hur, hur det lärt henne att vara orädd men framför allt hur hon präglas av deras aktivism, sin uppväxt i medborgarrättsrörelsen och att det var viljan att bekämpa orättvisor som fick henne att läsa juridik och bli åklagare. Och där kan man ju säga det finns ju inte bara lite grann. Hon har ju hela, och vad har hon gjort då under sin viset president. vad kan hon peka på att de har gjort? Vad det sig? hon som skrev det här sa du? Therese Hultin. jag måste säga att jag tycker Theres gör en journalistisk bragd som lyckas undvika alla de här svåra. Mm. Men, gör... ja. ja, men hon gör ju inte det ändå, hon kommer ju här snart. Det kommer. Ja. Okay. ja. Och i hela sin karriär har bara haft en uppdragsgivare, det amerikanska folket, så Harris, bara för en stund senare drar en parallell till sin politiska motståndare Donald Trump då. Och en person eller en man som enligt Harris bara kämpat för en enda person under sitt liv, sig själv. Och, och det kan man väl säga så här, det kanske hon också skulle tänka på att göra egentligen, inte leva i ett självbedrägeri som verkar ja, oefterliknande nästan. Ja. Faktiskt alltså. Och ja, det Sen kommer det lite sådär äh, grejer då, om Donald Trump. Han säger det här och det bara snack och ingen action och så vidare och så vidare. Och, och inget specifikt program, bara snack och ingen action alltså, säger då expresidenten eller Donald Trump. Och, och Hultin säger så här då. Han har inte helt fel. För, för om det var något som saknades i här i stan så var det konkreta förslag. Det är nu en dryg månad sedan Joe Biden tillkännagav att han inte ställer upp i presidentvalet. Sen dess har Harris re, rund, rest USA runt och mött väljare. Men hon har inte svarat på några frågor från pressen och hon har inte varit konkret i vad hon vill göra som president. Och Hon kunde åtminstone berätta vad de har gjort, men det nej. På Kamala Harris kampanjsida finns fortfarande ingen information om vilken sakpolitik hon vill driva. Bara om hur man, ska, hur man kan skänka pengar för att hon ska bli vald. Såväl experter som väljare hade därför hoppats på att hon skulle bli mer specifik på konventet. Facit blev ett eh, nja. <går> Okej, okay. eh, i talets tredje del pratade Harris om att sänka skatter för medelklassen och att 100 miljoner personer skulle gynnas. Att bostadsbristen skulle byggas bort och de sociala skyddsnät som bevaras, energi och matpriser sänkas. Men hon sa inget om hur. Inte heller på de två mest omdiskuterade ämnen blev hon särskilt tydlig. Gränsen till Mexiko kriget till och kriget i Gaza. Och då när det här händer då, och man skriver det här i Svenska Dagbladet, då passar på Donald Trump och att slinka iväg neråt gränstrakterna. Det är ju konstigt. Och, och Harris som inte ens var närvarande när obamisarna höll tal. Det verkar ju vara något jättekonstigt det här Conny. Jag tror att det är så faktiskt att hon... Ja, hon, hon är som bäst för att vila efter att ha varit president i ett par veckor. Hon ska exponera lite grann. Ja. Är det färdigt? ja. Tack! Ja, men, så man, så. Jag, mm. ja, jag har en TV4, de har ju handen där Rolf Porsche. Ja, oh, vilken stjärna! Ja skojar du? Han skriver ju här. För bara en månad sen så var hon osynlig och impopulär. I mm. natt. Efter att på kort tid ha enat nästan hela partiet och vänt opinionen så intar Kamala i scenen. För ett innetag som blir den största utmaningen hit. Och jag vet inte vad fan man ska säga. Han ja, hade en fru som hette Margareta det det så var men... okay. hon är också journalist, ingen stjärna det heller. Mm. Ja. Men väljarna behöver fortfarande mer information om vad hon vill. Ja, hon tänker göra det. Ja. Ja, jag vet ja. inte vad man ska säga. Det där är helt bedrövligt. Faktiskt. Ja. Med amerikansk inrikespolitik just nu är mm. ja, det är en clownskjutande <laughs> slit. Alltså, alltså. Ja, nej. Och ryssarna har lite raljerande skrivit om de här 15-minutersstäderna. Men samtidigt är det ju som så att de här 15-minutersstäderna, om man nu ska ha sådana där överhuvudtaget, det är väl tveksamt kanske. Det ja, är lite tveksamt, ja, men... Mm. Jag har inte satt mig in i det för att titta på det så. Nej. Ja. Men rent instinktivt bara så känner man att det där låter ju som en ganska dålig idé. Det är ja. ju... Om allting, hela staden är smart använda här. jävla pryl, registrerar allting du gör hela tiden. Det, mm. det känns som det gör bara. Ja, faktiskt. Det känns inte så mycket frihetligt. Nej, det gör det inte. Vet du förresten vad Anderssonskans säger borta i USA då, om ka, om det no, att det, det är viktigt med första kvinnan. Ja ja okej. Okay, ja. Mm. Och det, det kan man ge henne rätt det, Om det nu bara finns människor och beteende ja. Så har ju kvinnans tillhörighet. Ja men det är ju bara symboliskt då ju. Ja. Faktiskt. Det, det har ju ingenting med någon funktion att göra, någon allmännyttig funktion att göra. Så. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om Anderssonskans göranden och låtande längre faktiskt. Det... Vi lär få återkomma till det. Det lär vi. Jag vet inte, hon ser mer och mer ut på fel sida helt och mm, mm, mm. Och en majoritet av senaten i eh, Australien. Mm. Rösta nej till eh, ja medicinsk hjälp för döende bebisar. Ja, ja. Abor aborter då som har gått lite snett som mm. de får Och ändå mm. levande. Först, ofta oftast då naturligtvis kraftigt skadade och döende. Naturligtvis. Ja, alltså respekten för liv är ju lite vad den är. Och den blir ju inte bättre av sån här jävla skit alltså. Det där är... Det alltså, det är... Det är en skam för mänskligheten som jag saker. Man orkar inte säga ens det igen men det svenska RFSL saknar inte. Ja. Nej, historiskt ansvar i den där jävla hanteringen. Sen kommer något riktigt jävla konstigt alltså. Faktiskt. Det här, ja. Det här är lite konstigt. Och Här ska man tänka lite, grann, tror jag grann för samtidigt som det här händer, så händer något annat. Då blir Jonas Oredsson, eller Falk då, som man heter numera... Mm. Då blir han frihetsberövad i sin frånvaro, kanske i alla fall om man hade lagt rabarber på honom. Och samtidigt så bestämmer man att eh, ja, Olof K. Gustafsson ska lämnas ut i USA. Mm. Mm. Vad har de där tre för gemensamt då? Det är en bra fråga. Mm, eller hur? Mm. Mm. Man kan säga att drug... Olagliga substanser. Ja, fast det är väl inte kanske den stora det, grejen i det här. Även om det är själva grejen så. Mm. Men, men det, eller så kan man säga att det är den stora grejen faktiskt. Mm. Den här Escobar-verksamheten. Den kan man säga... Kan man gissa hur många DEA-agenter som Escobar hade mutat genom åren? Nej, det kan man inte gissa. men mer mer det, mm. det var fler än en. Mm. Man kan säga så här, kan man misstänka att eh, DEA Drug Enforcement Agency, var inblandade i den här hanteringen som som Falk har hållit på med, med tanke på den där 65 fot segelbåten och den där ja, 1,2 eller 1,3 tonnen kokain som man hade i båten när den där torska. För det var väl knappt hans, hans egna stålar, gissar jag. Det var någon annan stålar, kanske. Ja. Ja, och, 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 och Det där med att ligga ute med miljarder hit... Och det, alltså, nej, vet du fan. Det, det, det är nog inte riktigt så. Alltså, det måste funnits rätt mycket muskler. Det, och, och man chansar ju inte så där med den typen av pengar heller. Nej. Nej. Och jag tror inte han skulle kränga det där på riktigt som han sa. Nej. Det var inte för det. Nej. Nej, det verkar inte som det. Och så verkar det ju då också som att eh, DEA har fingrarna i det här. Alltså. Med Kim Berglund. Och det verkar ju som att... Eh, Nils-Erik Schultz, då för den statsåklagare, känner sig manad. Vet du? Han har ju varit svensk åklagare, gubevars. Men, men nu helt plötsligt känner han för att eh, sticka ut näsan mot en organisation, en amerikansk organisation som förmodligen har större budget än vad hela svenska rättsväsendet har. Det är nog så. Ja. Och, och med tanke på deras svarta sida av budgeten, eh, det ju alltså, så... Ja, nu, nu vill det nog fan till att man har på fötterna, så annars kan det komma surt efter. Mm. Mm. Och, och de här tre sakerna verkar ju liksom höra ihop rätt så ordentligt. Mm. Ja, inte bara genom det faktum att det är svenskar inblandade, utan... det eh... eh, verkar ju liksom så. Och, så här då. Och det här är konstigt. Alltså. Enligt åtalet erkänner han två fall av dopningsbrott. Alltså två fall av ringa narkotikabrott och rattfylleri. Och till att börja dagen med, så, var det så sent som igår så var det ju lite konstigt det här med alltså och Det skulle upp på prövning i Högsta domstolen. Och det måste ju ha med substanserna att göra. och det här med, med, ja, så att säga, koncentrationen i blodbanan då. Det kan ju inte räcka med bara förekomst av substansen. Det kan ju inte räcka någonstans för att kalla det för rattfylleri. Så, så, så är det inte med alkohol. Nej, och, och, men det här verkar ju lite sådär. Nu gick det ju inte nu var Nu hävdade ju någon rätt eller någon instans, att det, det, man kan inte hävda grovt rattfylleri på det där viset. Liksom. Det kan bli rattfylleri. Men, eh, då drar man ju öronen åt sig. Men vänta här nu, egentligen. Är inte det här redan utklarat på så vis? Alltså Det, det är lite grann det där som... Ja. Uh, och, och, och ja, jättekonstigt. Men vi läser lite här så vi kommer tillbaka. Där för det här är jättekonstigt. Alltså. Hela grejen, det luktar ju som att det, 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 det har sikte på Något större, alltså. Ja, och ja, 43-årige Sundsvallsbon Kim Berglund påträffades i våras med dopningsmedel och tabletter. I över tio år satt Berglund då fängslad i Thailand efter en polisrazzia i Bangkok. Alltså. Han dömdes först till döden för att ha producerat narkotika men blev sen benådad och 36 års fängelse. År 19 lämnades han ut till Sverige och tre år senare släpptes han på fri fot. Under torsdagens rättegång i Uppsala tingsrätt anklagades den 43-årige Sundsvallsborn för nya brott. Den 4 mars i år stoppades Kim Berglund i en bil i Uppsala. I samband med ingripandet påträffades dopningsmedel och åtta narkotikaklassade tabletter. Det kan vara roppar eller vad som helst alltså. Ja, Kim Berglund ska ha varit påverkad av narkotika och han saknade giltigt körkort när han stoppades. Och, och därför åtalas även för rattfylleri och olovlig körning. Och, och, och som sagt, det här verkar vara frågor om grader av helvetet alltså. Och, och man kan väl säga så här att om man har köpt de här Nark här narkotikklassade tabletterna som säljs öppet rakt över disk i andra länder. Mm. Och det råder rörligh fri rörlighet inom regionen. Då, då, är det där, då är det där ett problem helt säkert. Mm. Och, och samma sak där med kroppsegna substanser alltså. Det där är ju väldigt konstigt och svårt. Mm. Mm, då börjar man möta då. Nej. Ja, vad ska man säga? Fan, vilka höga halter det var av testosteronerna, Det är olagligt. Ja, ja, det. Ja. det här är ju lite speciellt, alltså. Och Innan bilresan ska Berglund ha åta, enligt åtalet, använt amfetamin, kokain och dopningsmedlet testosteron. Och, och som sagt, det här lär vara grader i helvetet, alltså. Eh, Berglund uppges enligt åtalet att erkänna samtliga brott utom och körning. Han förnekar brott i fält i det fallet motiverar med att han trodde att tiden för det, sedan tidigare återkallade körkortet hade löpt ut. Nu. I förhör har Kim Berglund sagt att han var påverkad eftersom han självmedicinerar. På en fråga om han, vad han tror att analysen visar svarar han att han hade inte sett analysen. Alltså. Eh, det måste ha varit amfetaminer. Dopningsmedel anastrosol hittades vid en husrannsakan i Kim Berglunds bil. Under förhör sa han att sa han inte känna till att det medlet var dopingklassat. Nej, och där börjar vi väl komma någonstans i det här. faktiskt. Dopningsmedlet anastro, an, anastrosol hittades vid husransaken i Kim bil alltså. ja, och I Kim Berglunds bil påträffades den narkotiska läkemedlet Xalol. En påse med vitt pulver som påträffades i Berglunds bil visade sig vara dopingmedel alltså. ja. Men han säger sig inte känt till att det var dopingklassat. Nej men måste man veta det alltså? Eh, ja, det är ju faktiskt som medborgare så är det väl en skyldighet att känna till alla Jo men alla inte andra. doping, är inte en förseelse på något vis mot idrotts... Regler i början, det har inte med att göra med... med man får självmedicinera hur mycket man vill antar jag. För, för det är definitivt så att du kan köpa de där grejerna på apoteket i Spanien eller Italien. Mm, okay. Det är ju inget som helst problem. Okay. Och det är precis som du själv berättade häromdagen om den där som köpte uh, insulin, va? var det inte så? Ja, just det. Ja. Ja. Och det, det händer ingenting? Jag vet inte om man blev stoppad eller inte, men fick ju hem det i alla fall. Alltså. Mm. Ja, det här är ju jag konstigt. Och, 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 och var, Varför hänger jag upp mig på det här? Då då? Frivården i alla fall anser dem att eh, ja, det är samhällstjänst som är lämpligt vid fällande dom. Och, och Jag tror inte vi har sett det sista av det här. Alltså. Nej. Nej, mm. faktiskt. alltså Jag tror att det här är precis början på någonting Och Jag tror till och med att herr Schultz eh, ja, känner till de här grejerna. helt enkelt Konstigt, alltså. Och innan Berglund bosattes i Thailand, han hade dömts i Sverige för grova brott kopplat till dopningspreparat. Och visade det visade sig ju då att de har riggat ett eh, Metlab då i hans mm. hus då. Och där eh, körde de på med det där och han visste väl inte vad man kokar för soppa där. Det är ju inte så lätt att veta. Nej, men det här är lite konstigt alltså. Och jag, jag la upp en bild där i, i de här sammanhangen. Och jag la upp det här med riggade rättegångar och Falk. För det som hände med Jonas Falk och Oredsson där, det var ju det att han blev ju fälld först då. Men så kröpte ju fram då lustigt nog att han... Eller märkligt nog att det var åklagarsidan som hade riggat hela rättegången. Och sen hände det samma sak i Sverige. Eller om det var tvärtom då. Whatever. Ja, och sen... Ja. ja, och, och centrum, jag jag ja, ja. Whatever liksom. Ja. Och, och då undrar ju vän hur fan kommer det där sig liksom. Men rigga rättegångar, är inte det är liksom något förbjudet det då, eller? Det är något man får göra hur man vill liksom, när man tycker det. Andra det borde faller. vara förbjudet. Ja, men det känns ju som att det, det borde ju påverka rättssäkerheten en smula. Ja, något. Eller? Nå, jag ja, men jag tycker det. Ja. Vi och, och, och Det är inte utan att jag får en, en känsla av att... för Allt det här har med eh, narkotika att göra, och priserna på narkotika också. Och, och Priset på narkotika är ju någonting som eh, styrs, inte till någon liten del av farlighetsgraden, och farlighetsgraden är någon som bedömer. Och den här jävla bedömaren i frågan, och han heter Jonas Artelius under hela svenska narkotikapolitikens historia, mer eller mindre. Alltså. Mm. Mm. Han har jobbat åt något som heter Carnegieinstitutet. Ja, och det. de har, Carnegie är väl en del av den här HSBC-banken eller har varit i alla fall. Mm. Så är Gamle knarkbanken. den ja, skapades framförallt för att handla hand om Motgivningarna ja. i Kina. <här> och om man tittar på, på Svenska Carnegieinstitutet så står det så här. Carnegieinstitutet avslutar all verksamhet kopplad till drogmissbruk och kriminalitet. <här> Ja. Ja men är inte det konstigt? Ett tecken i tiden. Ja, jag vet var, inte. Vad var det som fick dem att avbryta det efter så lång tid? Har de, har de gått ja. fram till någon slutsats och kände sig nöjda? Eller var... Ja, det, det, ja, det, ja nej, jag vet, det, vet jag det, inte. I som nej, nej. Nej, jag det. Att det här handlar om något annat i rätt då, och det som han säger, det är jag helt säker på. Alltså. och Det är något mycket större, men jag tror att det är hela den svenska narkotikapolitiken som är på. Det kan vara en del polisreformer också kanske i samband med Norrmalmstorgsrörelsen och Stockholmssyndromet. För Nils Bejerot och Jonas Artelius som jobbade ihop i 15 evigheter. Och, och så. Mm. Det där är ju väldigt ja. märkligt. Svensk dold historia, nutidshistoria. Mm. Det där är ju väldigt speciellt alltså. Och, och ja, tänk att priset på narkotika bedöms av farlighetsgraden och det är en kille som inte ens är kemist. Och farlighetsgraden i sin tur kan korrelera lite grann med Ja, oh, Hur mycket du öppnar upp skallen på folk, fråga och fråga. Ja, den bedömningen verkar ju ha varit med i det där på så mm. sätt. Ja. Faktiskt. Men jag säga, man kan säga att ju, ju mer annorlunda det får folk att tänka, desto farligare är det. Mm. Lite grann så. det verkar som det. Va? Ja. Och jag, det där tror jag inte vi har sett. Jag tror vi har sett början på det där bara. Och när, när Olof K då har fingrarna på Eskobars alla konton, eller i alla fall 250 av de kontona, så kan man väl säga ja. sådär. Är inte det någon form av tecken? Att han dessutom kan ringa till Jakob Wallenberg och prata utan att liksom Jakob lägger på. Det verkar ju precis som för alla andra som är insatta i den geopolitiska utvecklingssituationen. vet ju att ja, telekominfrastrukturen är ett land, centrala näringssystem, och kontrollerar man det, då är det ju som det är alltså. Och det är klart att den har man kontrollerat överallt där det hanteras narkotika storskaligt. Punkt jävla slut alltså. Colombia sen 1800-talet. <laughs> ah. Colombia exporterar mer än kaffe. Ja. Oh. Jo, vad ska man säga. Ja, men nu verkar det ju koka ihop här alltså. Ja, då är det. Oh. det är lite speciellt alltså. Det lite udda alltså. Mm. Ja, vi får se vad som kommer ur det där men det ska bli spännande att följa alltså. Och vi får väl se helt enkelt. Riga, det är det riggade rättegångar, ja vad fan ska man säga. Världsklass liksom. Oh. Ingen undrar hur det kommer så att ingen blir ansvarig för det liksom. <laughs> Nej. Nej, det blir lite karriär snett uppåt vänster. Det ja. Där. Jävligt svenskt helt Ja. Och eh, som sagt, en amerikansk eh, generalstabschef Patrick Sanders, ja, han skränar om att man måste ge eh, Ukraina avgörande vapen för att vinna nu, alltså. Mm. Så det amerikansk, sa du? Brittisk? Brittisk, sa jag. Ja, ja. menar det i alla fall. Ja, jag vet inte vad vi ska säga. Vid alltså, den här punkten så måste vi försäkra oss om att Ukraina kan vinna, alltså. Ja, ja Hur fan ska det gå till, liksom? Ja, det, är... det är som att säga att de andra har inte gjort sitt bästa, alltså. <laughs> ja. Ja. ja, det är ju jävla tråkigt om det är så med tanke på hur mycket pisk de åker på. Ja, ja. det är konstigt, alltså. Ja, nej igen alltså. för fan ska man säga det? är Tider för optik för de hårdvaccinerade. Det... Ja. Det går inte ens att vara ironisk och sarkastisk över jävla... Nej, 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 Faktiskt. Och jag menar, nej, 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 ja. nej, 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 att nej, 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 Det nej, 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 och det, och det ska ju den vägen. Jag har inte väntat med. annat. Det här ska hela vägen till kärnvapenkrigshot. Ja. Mm. Ja, ja, det är som inget mer. Och med den här vägen dit är bara trist och tråkig helt enkelt. Jag tycker inte att det är så spännande. Faktiskt. Nej. Jag bara väntar på att vi kommer fram dit. Så. Ja, Donald Trump Junior tyckte just att det var en bra idé att Robert F Kennedy och kliver på kampanjen här, alltså administrationen som presumtiv CIA-chef alltså. Ja, det är alla vattnet. Jag tror att det är bättre att eh, hon med kraken där, Sidney Powell, sköter den juridiska hanteringen. <går> jag tror att det kan bli snårigt med alla advokater där <går> Hon kan ju bli juridisk expert till Kennedy när han är chef. Så jag... Ja det skulle hon kunna bli. Alltså. Men det där är ju ett jättejobb att skruva ner det där i miljoner bitar alltså. Ja jag skojar med det. Ja. Det kan man säga. Och jag vet inte om Kennedy är den mest lämpliga för det. Är kanske inte Men det är ju ja, Kennedy och Ja. Jo, men det är, är ju ja, vad ska man säga, det är folklustspelsvariant liksom. Måste. Ja, det är svårast. Ja. Ja. Lite nispoppel över det. Ja, men lite så. Ja. Mm. Indien gick om Kina för att bli Rysslands största oljeköpare i juli enligt Reuters. Handelsomsättningen mellan Ryssland och EU sjönk under 5 miljarder euro. Försvarsministeriet bildades i bryansk regionen ledd av Generalmajoren för Rysslands luftburna styrkor Putin beordrar att omedelbart organisera förs försvarsfinansiering i Belgorod, Kursk, Briansk, regionerna i Ryssland. Taiwan måste fortsätta bygga upp sin egen försvarskapacitet och förbereda sig för krig. Taiwans högsta utrikespolitiska tjänstemän reste i hemlighet till Washington för att föra samtal med USA. Det här, det här är ju ganska intressant för mig att gå och pinka på. Jaha. Ja. skulle läsa läsa den här. Vad hänt i veckan från ryskt Ja. Ja men den är det är bra Kievregimen attackerar en järnvägsfärja med bränsletankar i hamnen i Kaukas, Kubas operationscenter. Ungern börjar eller, hotar att skicka flyktingar direkt till Bryssel på grund av EUs sanktioner. Och Venezuelas högsta domstol erkänner Maduro som landets valda president. Den ukrainska nazisten Hunka Gunko finns på den internationella efterlysningslistan Ryska federationens allmänna åklagarmyndighet. Och ja, sen rullar det väl på så där faktiskt. Eh, jag vet inte, det är inte så mycket att säga längre. Alltså. Macron kommer att besöka Serbien där han 29 och 30 augusti planerar att diskutera framför allt fortsättningen av landets integration i EU. Ja, ryska trupper befriade. Machevoje i Rysslands DNR. Mm. Ja, det hände massa saker helt enkelt. Och sen har jag tagit upp en liten grann med Hemingway där och. Det där är lite speciellt tycker jag faktiskt. Det var flera skäl som ja, vi kan ta upp senare helt enkelt. Och. Ja. Den här tiden då. Konstigt alltså. Han hade ju lite sjövana sådär. där. hade han. Han satt där på Sloppy Joe's. Mm. Ja, lite speciellt faktiskt. Och USA tillåter Ukraina att anfalla Ryssland med amerikanska vapen under ett, enligt ett uttalande från Pentagon. Då. Och jag vet inte, nu ja, vad ska vi säga egentligen? Lite halvtöntigt. Och eh, ja, jättediamant uppgräv då. Bolag, ruta. Ja, Lucara då, Lukas Lundins bolag då. Mm. Ja, vad fan ska man säga? Man kan säga så här, för om vi ska komma in på det där, då kan man säga så här att de där pengarna som... Ja, som man sa, Falk hade då, eller rörde sig med i de här sammanhangen. De investerades bland annat i olika företag. Till exempel något företag som heter Mineralinvester. Och det här Mineralinvestor det höll på med mineralutvinningar, eller alltså koncessioner till Eh, utvinningar alltså. Och det här mutade man då eh, ja, afrikanska tjänstemän och statschefer då. Med, med ja, rena mutor alltså. Men, men för att ha koll på det här och de här och till exempel sån här diamantbrytning eller vad det är. Då, då ja, måste man ju hålla på med lite den typen av stålar liksom. Och då, de här bolagen, där fanns det en gubbe som väl förrogen med Carl Bildt och En Bo kan han var även då krigskirurg. Och det som har varit så lustigt eller märkligt eller frapperande eller oroväckande det är väl det att i de här flera trakterna då när man håller på med de här upphandlingarna eller vad vi ska kalla de utningarna då där... Ja, inmutningar kallar man det ju för på västern då, i vilda västern. Och det kan man ju förstå. Men man kan lägga lite fler då betydelser i det där kanske möjligen. Och där blir det alltid en massa folkrörelser också. Och i samband med att de här folkrörelserna börjar eh, röra på sig då så, så brukar det alltid bli en massa jävla organstölder. Mm. Organhandel, alltså. Så är det. Så är det, ja. Inte minst så i Restjugoslavien. Och där vet jag bestämt eh, att eh, Rebecka Bildt till att ta. Så är det. Det är ju konstigt. Och det, var ju, det, det var ju så illa, till och med. Så, att, att Borribeck, kan satt till och med i styrelsen på det här mineralinvest. Det är som man nu så här efter, undrar vill han ah, verkligen det? Men det kanske var nödvändigt att det ska. Ja. fungera. Mm. Jo, men det var nog ganska så viktigt ändå. För annars hade man, man, kan säga så här att eh, med kännedom om de som så att säga, skötte hanteringen operativt på marken och, och hur de såg på pengar man hade fingrarna på och inte så jag skulle, jag skulle säga så här det, det var nog bra att ha lite så att säga, halvmilitärt eller militärt inflytande i de här koncessionsbolagen då Underlättar nog om ja. man ville bli mm. rikast. Ja, och inte bli helt avberikad av de där som satt Avberikad. <laughs> det... ja, ja, precis. <laughs> ja. ja, och jag känner ett antal av de här människorna. Det här är ju liksom så att man har väntat på att... Nej. Faktiskt. Är lite udda det där, faktiskt. Och nu hittade Lukas eh, ligga där en jättediamant. Och till saken hör väl, det kan man ju säga lite fräckt då, så där att Det finns nog tillräckligt mycket eh, ryska diamanter i Sankt Petersburg för att göra diamanterna rätt så värdelösa på världsmarknaden. Diamanter är inte fullt så sällsynta som de har fått människor att tro. Marknaden att tro. Så, eh. Typ alltså. Det där är ytterligare en stor jävla bluff bo på bok Mm. Ja, faktiskt. Och Sen är det lite träning och det är samma gamla vanliga muskler hela tiden. Och Ni kan titta på dem där och fundera lite på bilderna ni ser. Det är värt att tänka på, speciellt det här om ja, seratusmusklerna som sitter fast i revbenen, där när det gäller rörligheten i bröstkorgen. Rörligheten i bröstkorgen det vara en av västvärldens mest... Ja, utbredda folksjukdomar helt enkelt. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Så kan det vara. Och sen var jag tvungen, kom det upp en sån i flödet, nu börjar det komma upp riktigt små saker. som är... Det där är alltså en modellbild alltså. En bild på ett sånt där, som man kunde bygga i plast, du vet. En nördbild är det. Ja, precis. Alltså. <laughs> jo då. jag har... Jag kommer ihåg den idag, innan jag började skolan. Jag sparade pengar Jag köpte en sån här liten byggsats, dubbeldäckare. Fly ah. Jag kommer ihåg då, och jag satt i köket och skulle limma ihop den här jävla byggsatsen. Jag har alltså sparat egna pengar och köpt den. Jag kommer ihåg än då. och det var så kladdigt och det sket Jag blev så förbannad så jag drog näven rätt i den och bara kastade åt helvete. Ja. Sen efter har jag aldrig byggt en modell i hela mitt liv. Det, det jag Jag tyckte det var spännande. Så alltså, och, och, och hur mycket skit de fyllde den med i de där sammanhangen. Liksom? För man lärde sig varenda detalj. Alltså. Det tror fan ja. det. Jag tror fan. Ja. Inte ens hälften var sant, antar jag. Så kan det nog vara? varit, ja. mm. Och så doktor Phil. Han verkar ju lite... Ja, vad ska jag säga? Uppgiven in verkar, inför livsmedelsindustrin? Ja. ja absolut men framförallt så verkar han bättre än vad jag trodde han var länge. Ja det kan man säga. Han har verkligen tagit sig här på slutet. Mm. Med Och det är ju, ja, så att säga, igen, det är ett långt spel. Mm. En sån snubbe behövs för att vända det här. Ja. Mm. Så är det också. Så, ja, jag hade <laughs> hoppats på att hon, hon Oprah Win Binfrey mm. Det hade varit den kategorin också. Men jag... Nej, det vet man ju inte. Nej, det vet hade, jag fortfarande. Hon hade ju någon, det var ju någon korrespondens med henne och Donald Trump där. Ja, ja, och sen var det ju... Ja, ja. Men, men, men hon står alltså på Demokratiska partiet och säger att hon har varit utsatt för både det ena och det andra. Hon är god för två miljarder dollar och står och gnäller att hon har varit utsatt för ojämlikhet. Ja, mm. ja och sen men, kommer det här brevet som sagt på, och, ja, det ja. Man hamnar på. Nej, det så ja. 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 Nej jag vet inte heller ja. men jag, ty jag tycker att det känns lite grann som att det jag hoppas ju det för igen. Det hade varit toppen och ha sådana som svänger runt här på slutet. för annars kommer många med sig. Ja, sen. precis. Sen mm. var det lite om Volga Vikingar. Mm. Volgas Vikingar, ja. Volga Vikingar. Iliadisk en tyckte Grundstenen. Och sen det som är intressant, det är från, från 700-talet fram till 1200-talet mm. i, I Sverige är det ingen vikingatid, inte 700-talet, inte 800 talet inte det är vendeltiden. Mm. Ja alltså. Men jag vet inte vad man ska säga om det här snart alltså. Nej, man kan ju säga att historia, det är... historien en ja. vi kommer har kommit överens om, det såna Napoleon Och det verkar som de har ljugit länge. Kraftigt. Mm. Ja, märta Louise av Norge gifter sig snart med en shaman Durrek Verett. Ja, det där verkar ju eh, speciellt, får man fan säga. du? Ja. <här> ja. Familjebråk och... och jag vet inte är det, är, är, det, är det inte gjort det här, tror du, för att det ska liksom exponera och komma fram? och Är det inte det som är själva...? Jag hoppas verkligen det, för annars är de outsägligt efter de här människorna. Det är... Ja. Ja, faktiskt. Är det? Ja. Ja, han, han är ju tydligen nykter alkoholist och ja. Hon får inte använda sin kungatitel. Nej. För att sälja saker. Så de, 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 de pro <clears throat> börjar producera gin som de sålde under hennes kungarna. Som sagt var om inte det här i optik för att folk ska, ja jag vet inte, då, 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 då är vi som hårt bortom räddningen. Ja faktiskt alltså. Nej. Georgiens eh, regering vill förbjuda landets största oppositionsparti. Helt rätt. Typisk demokrati. Ja och, och om man får större majoritet i höstens val så ska man också sätta stopp för HBTQ-propaganda. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte varför sexualiteten måste politiseras. Jo, det vet du. Men jo, det, det borde du göra ja, Folk nej. borde förstå det där bättre. Att det har... bara lägg ner. Och, mm. och när de har förstått det så borde de säga till de människorna som ändå försöker. Att, men lägg ner, det är ju så här. Ja. Men då gäller det att man förstår det också. Annars kan man förklara. Uh -huh. Och även om du kan förklara det så förståelse enskilt. Det är något att åt andra. Nej, 26 oktober är det parlamentsval där. Ja, Jörgens så kallade agentlagstiftning trädde i kraft den 3 juni efter månader av folkliga protester. Lagen innebär att eh, organisation, organisationer som får mer än en femtedel av finansieringen från utlandet ska registreras hos myndigheterna som organisationer som verkar i främmande och jag vet ärenden. Verkar inte det rätt så rimligt? Jag tycker det verkar rimligt. absolut. George ja. Jag tycker inte det inte. Lagen väcker frågor om pressfrihet. Jag menar, är det någonting jag är så jävla trött på så är det det här jävla babblet om den här friheten i, hos medierna. Det är oberoende och det är fria hos medierna. Ja... Det är så bortom det också. Så. Och om bistånd från bland annat Sverige och om själva lagtexten som allt av döma utformas enligt en modell som används i Ryssland för att kringskära civilsamhälle och regimkredit. Ja, ja, man börjar bli spyfärdig på det här, alltså på det viset. ja, ja. Och regeringen motiverar med att det krävs en större i vissa, transparens i vissa penningflöden till landet. Ja, så gör det? Det kan man nog säga ja, ja. Man kan väl säga att ah. då, då får vi lite schysst transparens i penningflöden på den här jävla planeten. Mm. Det är det mycket som tar slut. Mycket många dåliga beteenden mm. som uppkommer i så fall. Det är helt jävla Faktiskt. Mm. Och vad gjorde Zelensky då? Han förbjöd ju oppositionen. Han har förbjudit allt ja. nu är han kan för att skydda demokratin. Ja. Och, och Gate rullar på i Sundsvall. Det är inte bara Kim Berglund som rullar på här. Utan... Men där kommer EU-Åsa in, alltså? i det här Bara det faktum att du döper en gymnasieskola till när Skvadern är och plog och bluff. ja jag tycker det är ett högst olämpligt namn faktiskt på gymnasieskolan. Ja. <laughs> men, men Åsa ja. Westlund rycker ut då. Vinstintresset måste bort från eh, skolorna och Åsa har aldrig talat egen sak. Hon har inte suttit i EU-parlamentet i en evighet på koldioxidbluffen. Nej. Och, nej. Jag menar kom nej, igen menar, nu menar, här alltså. en det... människa människan henne det får bli lite. Ja. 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 Ha barn ihop med menar, Anders Löfberg Ja, det enda som skulle kunna slå en ärlighet är väl Anders då. Ja, möjligen alltså. Lika barn, lika mästare. Ja. Men, men för säkerhets skull så är ju faktiskt Anders eh, ja, bra kompis i alla fall var tidigare med Micke Danberg och, och jag vet inte hur långt vi ska behöva gå här. Men... Ja, antingen så är man kan säga så här, antingen är allihopa, varenda en av dem snövita som liljor alltså. Och jättebra, eller så... eller så är det inte så alltså. Det är inte så. Nej, det är inte så. Nej. Och nu har man fått Åsa att uttala sig om. Skaden, Gator, väcker ilska i övriga Sverige. Ja, vad ska man säga? Väcka ilska. Det börjar man göra. Det förstår där också. Och vad kommunens dietist ägnar sig åt är ofta oklart. Och, och, hur, hur kommer det sig att vi har så dålig utbildning eller så dålig utbildningsdompunkt när det gäller. Kost och sånt här. Nej, för att det gagnar inte den djupa staten att ha människor som är friska och kan tänka för sig halva Nej men det kan ju vara det. Det är det. Ja det är det. Mm. <laughs> ja. Ja. Mm. Nej det där är ju konstigt det... alltså. Ja, det, det är helt fascinerande egentligen att jag ska behöva dietister. Och sånt. Det är därför man bara äter äta och så känner du på din kropp att när det där var inte så bra. Det där var... ja jo, det Men då gäller det att kroppen fungerar med känslorna också. Då kan man ju väl så säga här. så här att med, med nedsatt neuromuskulär intelligens så blir det inte lättare att känna någonting alls Så är det. Så är det. Ja. Och hela kroppen fyller av socker dessutom, hela tiden. så fan är det är många andra saker, och det är lagligt. Det, bara skriker om, men det ses inte ens som en drog. Mm. Ja, finns ett Sverige med laglig mariana, liberal flyktingpolitik och som är tillflykt, tillflyktsort för transpersoner? Minnesota, kanske, som hoppas på att Tim Valls ska bli vicepresident. <laughs> <laughs> Franska daglådor. vem är det som har det? Göran Eriksson förstås. Det var roligt för Ja. <laughs> <laughs> ja. <laughs> nej, jag inte fan alltså. Det där är... Bara för... Ja, borde få för? Ja, ja, det måste han få. Sådär, ja. Alltså. Ja. <laughs> ja. Eller kanske någon bonus här vid årets slut. Man vet, ja, nej, jag vet inte. Det är inte så mycket att säga om det där. Det är mest mar det är marknadsgyckel alltså. Ja. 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 Det inte klart. Ja. Alltså igen, alltså det, det är lite av snubb på en journalistisk Bragg, de missar all skit som dessa människor har i sitt bagage. Mm. Det är precis som om de inte har något internet. De Men har avslutningen varit... är intressant. här alltså mm. Faktiskt sista stycket här. Alltså. Uh, ja... Uh, I upphetsningen vore det... Oh, fint att påpeka att Minnesota redan har haft två vicepresidenter med norskt ursprung, Walter Mondale och Hubert Humphrey. Och ingen av dem förvandlade USA till Skandinavien. Nej, det behövdes väl inte? Ja, men varför ens... Jag, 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 jag på... Ligger inte liksom en liten ära av liksom att vi... Skandinavierna har utövat påtryckningar där sedan lång tid tillbaka. Men syftet har kanske aldrig varit att framhålla öppet att det är så det ligger till. Ungefär så. Skulle jag säga. Ja. så att yngre syskon till Sverige. och Ja, Peter Eriksson undrar om invånarna där också är dömda att upptäcka att deras välstånd och offras på den falska solidaritetens altare. Jag vet inte. Man får väl ringa och fråga dem alltså. <laughs> ja, det är det. Nu är de ju ganska många i Minnesota tror jag. Ja, precis. Och det kanske kom... räcker att ringa, ringa vals. Sen kommer den, kom den här båten upp. Du vill liksom inte ge sig det där med den mm. eh, där alltså. Mm. Nej, den ska ju gå osänkbar med mindre med, mer, mer osänkbart Ja. Det där är Men med osänkbar. det sagt så kan man kolla, det finns inga osänkbara fartyg, det är helt säkert. Kommer det tillräckligt jävla mycket vatten så... Ja. Gör det Så va? Helt mm. klart. Mm. Ja, frågan är vad det är för någonting. Ja, det men jag med Till och med svensk media nu tycker det är en märklig händelse att de dör samtidigt. Den är ja, ja. Mm. Ja. Ja. Men till och med svensk media får påpeka att det är lite märkligt. Ja, lite konstigt i mm. små, små steg. Ja. Det verkar som att pojkhemmet i Vemyra... Ja... jag vet inte fan, alltså. Undrar om det inte har varit lite annat som har försiggått där också? Undrar om det finns något annat som där jävla hem där det inte har försiggått annat? Det också. tror jag inte. Nej, det är inte så. Faktiskt. Det finns nog många som har saker att berätta om det där. Vrida, mm. det är, några, det är som har passerat igenom det Ja. Å andra så sidan ja. många har i form i, i form och berättar. Mm. Ja och eh, sen är det en bild på Harry och William. Mm. Royal Daily Two Prince. Ja, de är lika som jordgubbar nästan. Ja. Otroligt olika skriver någon här. är med det är sagt, herregud, det finns bröder som ser väldigt olika som ändå är så också. ja, absolut. Ja. Man kan ju konstatera i alla fall att Harry är väldigt lik en rödhårig herre som hans morum gick väldigt flitigt med. Ungefär i tiden för hans tillkomst. <laughs> Konstigt nog. Ja. Jag, bara, jag bara konstaterar att det är så det är, så ser det ut i först. Mm. Och eh, Douglas McGregor och eh, Andrew Napolitano där. Mm. Och Man säger det rakt ut. Det är bara massförstörelse av västerländsk material som skickas dit. Det är, liksom, det är rena upparbetningen nu. Alltså. Det enda de inte säger är att så har det varit sen då ett. Vi, vi sa det ganska tidigt att det här är nog fan destruktion, mm. ja. helt av material och Ja. Och... Oh. och så verkar det väl ha varit? Toppen! Och... Det, mm. det, det är bedrövligt att det måste till, alltså, sådär, men det är ju som det är. Mm. Jag tror inte det fanns några bättre sätt att, att hantera det där på. Nej Vi har för dåligt tålamod. Alltså. Vi hade bara... Ja, så är det. Så är det. Jaha, Kim.com kom, via Dals. Ja, Mm. Men det är ju någonting som kommer. Alltså den här judikalismen kommer upp och liksom. mm. det kändes av Oven körde han också Det att judarna det judarna mm. Så, det ska jag upp nu för belysning <laughs> den, den klissen kommer inte att hålla inte ens med sin. vis mm. mm. men menar, vi kommer till alla ändå han, han börjar ju där med Adam och sen man kan väl säga han missar biten de gjorde innan av utrikesminister och säga Mm. De missar när de, när, när de, eller han missar när de försvarar Wallenberg mm, mm. mot amerikanska åklagare. Ja, vad konstigt. Att det missar han. Ja, eller inte kanske. kanske. Och han ska vara dotcom gilla också då. Mm, mm, mm. <laughs> men Wallenberg var ja. Var ja, men vi, vi säger fortfarande Felix Sommer är på det där, för det skrev senast 31. Ja. Så alltså. måste alla liksom ha fattat vad det här var. Så då kan Alltså, I ljuset av vad som sades 1931 och som var uppenbarligen känt på flera håll så måste ju de som motverkar den djupa staten också ha fattat det där. Ja. Men det var liksom inget läge där längre? Det var nej, inte, då. Inte då. Nej, nej. Det är som vi har konstaterat innan. Utan den här informationsrörligheten som vi har idag så har det aldrig gått att göra någonting mot detta. Det är inte så att de, inte försökte. de försökte 60. Ja. På ja. det tog sen kom de med mm. Nu är det tredje gången gilt kan man säga. På... Ja, var... Vi du, du kan nog säga att Nixon var emellan också. Um, fine, absolut. Ja. Ja. Mm. Men senast är 1931 som jag har sagt mm. hela tiden alltså, så måste ju någon ha fattat. Mm. Och svaret på de här grejerna, hur löser man det här? Ja det är precis vad de säger där. Fast nu backar vi och gör det tvärtom då. Det är så för att, att börja stabilisera upp det här och sen får man ju så att säga efterhand avveckla det då. då. Det, går, det går inte den här skuldsättningsnivån som är nu, den är helt ohållbar. Det går inte att alla pengar ja. går till ränta liksom. Vad är det för dumheter? Till några enskilda intressen som har skapat det här ur ingenting. Vad är det för jävla trams? De kan få behålla nacken och i övrigt behöver de inte behålla någon så ja, mycket. Det vet jag. Nej, men okej då. Men, men du förstår hur jag menar liksom. Ja, ja, ja. Det, ja. Ja, ja, det är så bottenlöst efterblivet. Ja. så Det är resultatsmäll för storstadens gigantkoncern. Den gick i minus. Ja. ja det, det går eh... inte så bra med jordgubbsförsäljningen. Nej, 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 nej. Dålig, nej, nej, nej. dålig jordgubbssäsong. ja precis. Alltså jordgubbar igen, ja. Ja, sen kommer gamla gamla älvsnabben och tuffa förbi maskeringsmålen. Ja, Långresefartyg. Det är alltid undrat om det inte det var någonting mer med det där än vad som sades liksom. De åkte nog inte runt världen bara för att göra det som sades. Nej, nej, det verkar inte som det. Alltså. Det är ju möjligt att de gjorde något som inte sades också. Ja, men så kanske Ja. Ja. Ja, och... Man kan eh, nästan utgå ifrån det faktiskt. Ja, faktiskt alltså. Ja, och sen är ju de här grejerna som kommer nu, de är ju ett helt dygn gamla då i, i internationella sammanhang och det är ju därmed utagerat till stora <står> delar. <står> ja, som Liksom av dammet på gårdagen. <står> ja, precis alltså. Det är helt otroligt. Det går ju undan liksom. Faktiskt. Ja, och som sagt, gårdagens fråga var ju mycket grann det här. Ja, hur länge ha, ha, är det sen man har koll på det här? Alltså, det, ja, uppenbarligen är det ju sen 31 eftersom Felix Sommer gjorde som alltså, det är det minsta vi kan räkna med. Och sen när man ska alltså kunna effektuera det här eller exekvera en utveckling som leder i önskad riktning. Det är däremot en annan fråga. Och det verkar inte som att det här med Kennedy var så särskilt genomtänkt. Alltså, gjorde alltså gott han kunde. Det äm... tror jag nog jag jag, jag de gjorde. så Uppenbarligen var det inte riktigt genomtänkt. Nej. nej men Om man tänker sig då att man från svensk sida spelar dubbelt på det sätt man gjorde både med ryssar och med eh, britter då, då exempel och amerikaner då de spelade, alltså alla liksom. Ja, och spelar mot varann hela tiden. Och, och som sagt, kalla kriget gentemot den egna affärsmoralens utveckling. Ja. Ja, det, det var ju som det var det kanske inte var så lätt att hantera det där då. Speciellt när de, när de satt på telekominfrastrukturen överallt hela tiden jämt. Hur fan gör du? Ja, ja, nej, jag vet ja, inte, alltså. om det vet jag Om den nu vill motverka hör allting du säger hela tiden, hur fan mm. ska du åt då? Ja, nej, det är ju knepigt. Det är, knö, det, är det får man nog fan säga, alltså. Ja, ja, jag, jag skulle säga att det... Ja, det här händer once in a lifetime, jag <laughs> säga, men det är ja. naturligtvis... Ja. Faktiskt. Mm. Och jag vet inte vad vi har sådär. Äh... Nej, vi kan jag säga att det är inte, vi kom in på det där det sista då. Det är ju för att Donald Trump stod ju nu borta i, ja han håll igen då, någon någonstans. Han, han pratar om generalerna då, det är ju en ja. general som är med då, och då, som han har varit mm. med sedan innan då ett. Mm. Säger han alltså. Mm. Men det har kanske inte tänkt på vad han såg, han bara snubblade. Nej, nej, precis alltså. Ja det, kan, ja, det kan ju vara så alltså. Man vet ju inte. Ja, det kan man mm. ju. Ja. Mm. Ja, det är, det är lite annorlunda faktiskt. Det får man nog tillstå. Faktiskt. Ja, och ja, jag vet inte heller. Det, det... Det är ju lite mycket alltså. Vi fick ju bland annat nu också underlystporslinet och tydligen säger att Hur man vet det för den är ju hemlig då med någon, någon ny ja. alltså. <laughs> ja, är... strategi då. Mm. Och för det första igen då, hur, för, den är ju hemlig och så hur fan vet jag. Och sen det andra, hur lämpligt är det att Biden gör det? Ja, man kan Verkar jag han i form för att göra såna saker, eller hur har det varit den sista månaden? Ja, nej, alltså det, det börjar ju fan likna ingenting, alltså. Det har länge liknat ingenting, men nu, nu liknar det inte ens ingenting. Ja. Och, och det kommer ju tillbaka här när, när olika högre tjänstemän och, och gör, gör insändare i tidningarna och skriver artiklar och så vidare. Och det, det är samma tugg som går om och om igen med den här kolonialismen som har förevarit och nu måste vi bryta det. Det bryter av sig själv nu. Ja. sådär så att, och varför världen måste göra motstånd och för, ja, förhindra neokoloniala policies. och så. I Jakarta Post. Alltså det, det är ju rätt så mycket. Eller rätt så speciellt nu kan man säga. Och en tidigare kommunal toppchef häktad för våldtäkt mot barn i Ludvika. Mm. Ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Vi kan konstatera lite snabbt också att CIA-chefen är nere på Balkan. Ja, så. ja. Och det är alltid ett gott tecken. <laughs> när det gäller mm. Om det... Vi får väl se. Ja, faktiskt. Men det finns ju en del skit kvar det klart som behöver åtgärdas också. Va? Mm. Det. Ja. Se. Jag, jag tror väldigt många där nere, det känns som för många har nog ganska hyfsat bra koll på saker och ting. Mm. Jag tänkte att vi skulle avsluta lite grann med den här. Hur kunde Felix Sommer veta från bloggen? Mm. Den har jag skrivit hundra gånger eller alltså, haft det hundra gånger, men den är bra gammal. Alltså. Och den börjar så här att eh, Franklin D. Roosevelt, han var väl kanske ett ja, asshole då, men som införde Glass Stigel 33 då för att det skulle se ut som att systemet skulle kunna eller i alla fall skulle kunna misstas för att vara långsiktigt hållbart efter införandet av BIS 31. Och, och det, annars så blir det, skuld, det blir ju mycket snabbare, det går inte. Så det var bara liksom en bluff. Och det är sköna dollarns kyskets bälte har vi fått av Rose när När du faller då får vi ta med fan lite guldregn över stan skriver Karl just om det alltså. Men i sin bok Esgescha in Deutschland skriver den dåvarande tyske regeringstjänstemannen greve Lutz Schwerin von Krossik Fö följande. Våren 31 besökte den schweiziske bankiren Felix Sommar i vilken var starkt anknuten till schweizer i bankförening som var kopplad till Wallenberg-familjen och som också som, ja, blev sedermera allt det här med det som är nu då, och ända fram till idag. Alltså. Mm, det är grunden som också gjort ett namn om sig som nationalekonomisk teoretiker i finansministeriet Braulin besökte han då. På frågan om hur länge rådande världskris skulle hålla i sig svarade han att först måste tre händelser inträffa innan man och vilka dessa man var, det kan en vara nu in sig själv alltså, kunde tänka sig en vändning uppåt. Banksystemet i Wien och Berlin måste saneras, egentligen reformeras då till Ja, IG Farbens fördel som jag har skrivit då, men det är ju mera Investors fördel egentligen. Och Ordförande för kommittén för det tyska bankväsendets reformering hette som av en tillfällighet alltså Wallenberg. Eh, genom en kris, det engelska pundet måste lösgöra sig från guldet och valutaexpansion, så valutaexpansion inte bromsades av tillgången på guld alltså. Och svensken Ivar Krygers monopol måste bryta samman. Tidigt på sommaren 31, då kraschade bankerna och sent på sommaren nedvärderades pundet. Detta förlopp styrdes alltså, ja, ja av samma gamla vanliga djupa statens bankhegemoni helt själva. Så när sommaren kommer tillbaka en gång till till Berlin tidiga våren, alltså precis innan månadsskiftet februari-mars 32, så fick han frågan om han verkligen fortfarande måste vänta på den tredje händelsen. Han tog vid detta tillfälle inte tillbaka någonting alls inte det minsta faktiskt utan försäkrade helt stället frankt om att Krygerkoncernen inom en mycket kort tid skulle vara slut. Hur kunde då den schweiziske bankiren Felix Sommery veta att det snart skulle vara slut med var Kryger som dessutom understöddes av den franske premiärministern och tidigare, fram till 29, av den tyska utrikesministern Gustav Stresemann? Och jag avslutar med, då måste man vara gravt svensk för att inte se det uppenbara i det här. Så är det ju. Men, men frågan är alltså, det är kanske lite överdrivet och, och det har tagit lite längre tid än vad jag hade tänkt mig. Men, men i alla fall, så nu är vi där. Och, och mm. nu är det inte så mycket kvar att diskutera om. Det där är helt uppenbart vad det är för någonting nu. Och, och det där kommer alla att förstå nu. Så är det också. Alla, och alla, kommer, alla väldigt, ha, många. Väldigt många kommer förstå varför vi måste göra som vi gör också i det här. Mm. Ja, det kommer vi verkligen hoppas. Ja, kära vänner. Med det så har vi varit eh, flitiga helt enkelt idag. Och ni ska ha det största av takt. Och återigen, jag vill påminna om det att den här föreläsningen om relationer då och kanske Framförallt eller inte minst relationen till sig själv. Hur den inverkar på våra relationer till andra människor. Den är väl värd att titta på vill jag påstå utan att för den skulle ha sett hur den är. Men, men, eh... ja, men du vet väl vad du sa. Ja, det vet jag väl ungefär vad jag sa. Ja. Jag höjde ja. intensiteten lite bara så där. Jag tror att ni kommer att gilla det. Jag tror, jag tror att jag tvingar min fru att titta på något tillsammans. Ja, ja, ja precis. Mm. Ja, kära vänner, med det så får vi önska er en fantastiskt trevlig helg. Det gör vi Och, definitivt. Ja. Så återses vi senast på måndag. Trevlig helg. Så lär det bli. Hey.